avsnitt 201 med Spelsnack. Då är vi jag, Johan, det är Robin. Det är jag. Och Jimmy. Jag börjar i fia. Mm. Ja, bara för lite nostalgi så lyssnade jag på det sista avsnittet som hon som inte får nämna sitt namn var med. Ja, ja. Och där började jag med den mest konstiga början någonsin. Där jag började med Emma och avslutade med mig själv. Ja, just det, just det. Och men det var helt mindfuck. Men det brukar ju bli fel när du gör de där sakerna också, för att du brukar ju vänta på ett hej när du presenterar dig själv. Men den gången lyckades jag. Jag vet inte om man tog om det eller, men jag lyckades. Nej, jag kan inte gjort, för ni var förvånade. Så och jag tror... Johan. Ja. Hej. Det är de bästa lite, grejerna. Jag har också gjort en sån någon gång. Jag tror när bara jag och Jimmy har kört eller någonting så har jag presenterat. Och då är jag bara så här. Tick. Ja, tack, men var inte så här bara. Väntar du precis på att du ska säga hej? Typ bara, jag tror att vi har det till och med en blooper. Ja, det är roligt. Det är så sjukt. Det är som mindfuck på en själv. Liksom, så här, att man är van att bli presenterad. Så man bara, ja. Jag anser mig själv så viktig så jag presenterar inte ens mig själv. Nej, men det vet vi redan. Vi behöver inte spräcka hål på den lilla bubblan, för vi vet hur mycket efterskalv det skulle bli utav det. Så vi låter det gå i den tron. Nu man går i skolan och lär sig om världen. Men så jag har gjort lite så här. Nej, men det är mycket, man pratar ju mycket så här, för att eftersom jag läser humanitära ämnen och sånt, så läser man mycket om så här, du vet, en representation och såna här grejer. Och idag så skojar jag lite, jag vänder på det så här, men nu som vit man då, så har jag ju märkt vilket privilegium jag lever med. Uh-huh. Det är ju dags att utnyttja det fullt. Vadå bättra mig? Unlimited power. Ja, väldigt roligt. Ja. För mig då som vit man. Hotdog varje dag, Jimmy. Jag kommer bli odräglig nu, så jag tänker förklara för alla våra gäster exakt det. Så bara, du skriver om spel. Vet du vad videospel är för någonting? Ja, har du spelat ett spel? Alltså, känner du till Pong? Mm. Ja, du vet. Schack, det räknas inte här. Så börjar jag precis med vad alla våra gäster känner. Och säger, men vilket årets spel var du har valt? Och så sa de årets spel. Jag var så, men har du hört om det här spelet? Och så nämnde jag samma spel de nyss nämnde. Och bara, det är jättebra för att det går ut på det här. Och de bara, jag vet, jag spelar spelet. Jag bara, men har du verkligen spelat har du verkligen spelet? Det? Jag tycker inte att det låter som det. Du valde ju inte det spelet som ditt goti. Så att det låter ju inte riktigt som att... Precis. Hur många timmar la du ner? 2,5 kanske? Nej. Alltså jag har i alla fall köpt spelet. Men alltså Jimmy, du gick någonstans i tron om att du inte redan var odräglig. Men mer odräglig. Fanns det faktiskt ett steg ytterligare? Klart det finns. Jaha. Don't test me, boy. Unlimited power! Vi är inne på årets sista avsnitt. Är vi? Jajamän. Är det det? Ja. Man sjukt. Va? Nej, men jag bara så här, tänkte efter så här. Det är bara för att vi spelar in så tidigt nu. Vi brukar inte spela in den här veckan i vanliga fall. Nej, precis. Och det är därför jag bara av någon anledning så vill man hoppa över den här veckan emellanåt. Ja, man vill ju ha jullov. Nej. Jo. Nej. Jo. Okej, Robin. Hej då. Ja, men Jimmy, fortsätter så får Robin gå på jullov. Vi brukar ju försöka spela in på söndagar. Och i år så är julafton på söndag. Och juldagen på måndagen. Så. Ja, jag tycker det var lite dåligt här att ingen ville spela in på julafton. För I was up for it. Jimmy, det var ju bara att tvinga oss, dina vita privilegier etc. Eftersom det här är årets spel så hoppas att inget spel släpps mellan nu och söndag då. Eller nu och onsdag. Undrar om det kommer något spel. Jag såg bara ett spel som skulle dyka upp när jag tittade på den här listan som jag tittade på alldeles nyligen. Vad heter den? Death's Gambit. Ja, det låter ju som en contender. Ja, helt klart. Så våra listor vi drar i bromsen här nu. Nej, men risken är ju större att man spelar ett spel som man inte hunnit med under året och inser att amazing. Det kan hända, ja. Det är inte så roligt. Jag är lite rädd för att så här. Jag är lite rädd för att vissa spel som jag inte har spelat, som jag misstänker skulle vara väldigt bra, skulle kunna vara contenders till. Jag tror vi hade något år där då när vi inte hade det här formatet, då pratade vi typ om årets spel efter nyår. Och då var det så här, typ min topp 3 spelare på julbreaken. Mm. Att det är Steams julrea. Jag har typ inte köpt ett spel på Steam idag, på flera år.
Ja, jag öppnar inte Steam längre. Nej, men alltså i ärlighetens namn, jag valde inte Bloodborne 2015. Nej, det gjorde du inte. Nej. Och det kan jag kännas vidare idag. Men samtidigt så valde jag... Vad tog du då? Rocket League. Fast Rocket League... Det är skitbra det också. Jag undrar om inte jag satte Rocket League på två det året. Båda är lika... Ja, men jag tycker faktiskt Bloodborne är helt fantastiskt. Jag har inte spelat Bloodborne, men... Ja. Det är värt varenda slant och lite till. Men jag vill inte spela på PS4, för det låter som en hårblås. Det går seriöst att inte spela med PS4 längre. Det låter som en hårblås. Eller värre. Jag lovar, det låter sitter... som en kupéfläkt eller någonting. Det sitter små tomtar där i Johans PS4. Ja, så fort han startar dem där. Nu bara, jävla föna hår! Nej, föna skägget! Vi ska bli så fina nu till jul! Skägg! Ja, nej, Johan, vad har du gjort med din PlayStation? Ja, det är ju de första och de låter ju som de gör. Jag har också första PS4, jag tycker inte den låter så mycket. Oh. Du kanske är döv. Otur. Det kanske är. Sen, ja. För mig har det varit en spel som jag har spelat... Ja, jag har spelat, men jag har spelat relativt komprimerat på spel. Förra året var... jag hade väl Forza förra året och eller Doom, jag kommer inte ihåg. Och Forza har jag ju fortsatt spela in på i år. Så det är uppe i typ 2-3 dagar speltid eller någonting sådär. Jag har spelat väldigt mycket i år. Skulle du säga för mycket? Men du spelar alltid mycket. Du lägger upp scheman och grejer. Du är lite så galen. Va? Schema? Jag brukar inte så planera upp som ska hinna spela spel. Det låter så från dig ibland i alla fall. Jag brukar försöka spela ett nytt spel till varje avsnitt vi spelar in podcast. Så att tekniskt sett ska jag spela 52 spel i år. Så tekniskt sett så lägger du ner 20-30 timmar per vecka. Jag sa inte att jag klarar ut alla spel jag spelar. Ja, jag försöker alltid spela någonting. Men det gör det ju generellt. Men om jag spelar 20 timmar i veckan, ja, det gör jag säkert. I alla fall under när man har ganska luftigt schema som jag har just nu. Det är fan soft ändå. Jag tycker det är det som är så vidrigt med att ha fulltidsjobb. För jag kände att när jag jobbade 80%, då kände jag ändå att jag hade mycket mer ork kvar efter arbetsdagen. Men alltså nu när man jobbar 100%, jag kan vara riktigt slut. Och att sätta sig in i en ny upplevelse då, det är skillnad att sätta sig in i någonting lite äldre eller någonting som man är mer bekant med. Men att sätta sig in i en ny upplevelse då kan vara skitsvårt, tycker jag. Ja, men jag spelar betydligt mindre under sommaren när jag jobbar. Ja. Det är märkligt. Det är väl inte märkligt. Det är tråkigt, det ordet jag söker. Det är synd, för spel är fan kul. Det är synd att man inte liksom... Är det Robin? Är det verkligen det? Ja, nej, det är sant. Vi skiter i spel. Ja, hej då. Ja, ha det bra. Goty. Om vi bara tar en snabb, vad ska man säga, reflektion av året. Bara så här ytligt och fort. Skitbra nästan. Ja, riktigt. Nej, det har varit ett riktigt bra år. Riktigt, riktigt bra år. Nintendo all the way. Jag skulle säga så här, det har kommit många, många bra spel. Det har inte, jag tror inte, alltså det kommer många bra spel, men inte många spel som jag skulle sätta liksom hamna liksom instant classics. Alltså man tänker typ, om man tänker andra bra spel typ 2007, då hade man så här Mass Effect, BioShock, GTA 4, Super Mario Galaxy, Metro Prime 3, liksom det är spel som man liksom tänker på en lång tid. Jag känner inte att det har varit lika många sådana spel i år, men det har kommit många, många, många bra spel och många, många bra fler spel än tidigare, eftersom det släpps ju fan spel. Alltså det kommer typ ett spel varje vecka. Det känns ju verkligen som Nintendos comeback i år också. Ja, alltså alla mina Switch-spel är kanon. Och i praktiken har jag kunnat köpa typ två och sagt bara, alla Nintendo-spel är bra. Alla mina Nintendo Switch-spel har köpt en. Nej, men alltså jag har ju Zelda, Mario Kart, Splatoon, Mario Rabbids, Mario. Sen blir nämnde jag bara, ja, men det är liksom, det är bara alltså verkligen bra. Det känns nästan surrealistiskt på något sätt att
För att även fast... Eller, alltså Wii U höll ju igång ganska länge. Vad höll igång länge? Wii U? Ja, alltså jag menar alltså... Alltså, den var ju på marknaden ett tag. 4 år bara. Jo, men det, fyra år blinkar man ju... Fyra år av skräp. Man blinkar ju inte för 4 år, menar jag. Det är liksom det ändå en stund. Av... Ja, och så du var 22, innan... Jimmy. Hur känns det? När var jag 22 när Wii släpptes? När jag var 21. Ja. 2,5. Ja. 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 Jesus. Det var ganska länge sedan det. Det är länge sedan, inte bara 4 år sedan. Ja, jag blinkar med ögat sen. Jag är 32. Jag var 14 när Xbox 360 släpptes. Mm. Det var inte så länge sedan. Ja, det var igår. Ja. Aslänge sedan. Sluta nu. Vet du vad, Jimmy? Det är bara 6 års skillnad. Mellan... Nej, 8 års skillnad. Förlåt. Det är bara dubbelt så lång tid. Det är ju massor. Jävlar, är det massor helt plötsligt? 4 år är ingenting. Men om du dubblar det, då är det hur mycket som helst. Det är ju dubbelt så mycket. Ja, dubbelt så mycket på typ, det är typ ingenting. Då måste du typ bli bara så här, det är nästan ingenting. Nej. Jimmy går efter decibel. Ja, allt eller inget. Det är dubbelt så mycket. Det är mycket. Decibelspel. Tre år, det är typ ingenting. Men 8 år, är det jävlar. Tre år, det är dubbelt. 8 år är skitmycket. Alltså, asmycket är det. Ska vi börja med lite årets spel? Ja, kanske. Jag tror att vi ska köra Amanda. Amanda! Och då sitter jag här med Amanda som ska få prata om sitt årets spel. Hallå Amanda. Hejsan, hejsan. Så, vilket spel tycker du har varit bäst i år? Jag tycker att Horizon Zero Dawn har varit bäst i år. Horizon Zero Dawn alltså. Vad är det som har gjort att det spelet är det bästa? Jag tror att det finns ganska så många olika parallella faktorer egentligen. Jag är ju en person som inte är jättemycket för öppna världar och samla pluppar och sådär. Men det är ett spel som verkligen fick mig att gå in för det fullt ut. Och jag har spenderat otroligt många timmar i det här spelet. Det är säkert 3-siffrigt i alla fall. Och det är ganska mycket för att vara jag. Och då är det ändå liksom inget typ japanskt rollspel eller liknande. För jag har spelat liknande innan, till exempel Ni no Kuni, som säkert var 80-90 timmar. Men det här var liksom någonting helt annorlunda. Och jag kände verkligen att jag ville utforska precis allt. Jag ville se allt och hitta allting. Det är ganska ovanligt för att vara jag. För jag känner att jag är en person som är i exceptionellt behov av struktur. Så det faktum liksom att jag bara ger mig iväg åt alla håll och kanter, det är ganska ovanligt för min del, för min karaktär liksom som person. Vad tror du att det var liksom då med Horizon som gjorde att det liksom det pushade dig att bara så här, jag vill göra allt här? Jag tycker att man kom in i berättelsen väldigt fort och att man blev väldigt nyfiken tidigt på vad själva USPen var. Och även vad det var för hemlighet som de här stammarna hade för sig. Samt även att man ville ta reda på hur världen blev som den blev. Det här är ju en post-apokalyptisk värld. Alltså i en väldigt avlägsen framtid där det i stort sett har gått tillbaka till något form av stenåldersamhälle. Liksom ett jägarsamhälle i mångt och mycket. Fast teknologin har tagit över, så alla de här robotdjuren kutar omkring kring fritt i världen i stort sett. Och sedan så är det ju alla teknologiska bunkrar och byggnader som är ruiner och det man utforskar. Och jag tror att det var väldigt intressant för mig att utforska allt det här ifrån ett annat perspektiv, för att vi tar teknologin i dagens samhälle så otroligt mycket för givet egentligen. Och att få en annan inblick i teknologin där det är en värld som i stort sett dyrkar teknologin som att det vore något gudalikt.
De har liksom gått nästan som jag, som en primitiv grej där de förstår inte teknologin och nästan höjer upp den. Ja, men högre exakt. Upp än vi gör. Ja. Ja, för det tyckte jag också var intressant med Horizon. Men just det att man liksom, du sätter inte när världen har gått under, utan just det att du liksom, ja, världen gick under vid en tidpunkt och sen har den byggt upp igen och så börjar man nästan om från noll, men alla de här typ artefakterna finns kvar. Ja, men precis. Det har liksom börjat en ny tidsloop igen på något vis. Med liksom en ny tid av stenålder. Eller jägarstenålder skulle man väl nästan kunna säga då. Och jag tycker att det är väldigt intressant dessutom att de är otroligt bra på mångfald, till exempel genom hela spelet. Det är en väldigt bra representation i form av både kön, etnicitet, även på så vis att det är alltså sexuell läggning, även att inte det skrivs på näsan. Och även att själva huvudkaraktären i sig inte på något vis är sexualiserad eller blir liksom så här påtvingad något form av kärleksintresse, utan hon får bara liksom stå för sig själv och vara helt jäkla superb och superhäftig. Ja, det är någonting som jag tycker, nu är inte det jättevanligt att man liksom ofta har, om man säger, relationer i spel, typ om man inte spelar Bioware-spel då, den här med att man ska hitta, om ens kärleksintresse som menar, men inte här att man, jag tror att utforska typ vänskap är någonting som är väldigt sällan man gör i spel överlag. Ja, men exakt. Vilket jag tycker är väldigt tråkigt, för att det är ju också så här viktiga relationer om man då ser till vad man har. Så att man, typ Tales from the Borderlands, ett spel som gör det till exempel. Där handlar det mer om vänskap än vad det gör liksom om kärlek. Och sen tycker jag liksom det att om man tänker på Aloy som karaktär, så är det ändå liksom att hon står ju på samma grunder som vilken annan karaktär som helst. De gör liksom inte heller någon grej av att hon är kvinna på det sättet. Vilket jag också tycker är bra. Ja, och det instämmer jag liksom i och det fullaste. Sen så har ju Horizon Zero Dawn alla moment som jag uppskattar. Alltså det har pilbåge, det har klättrande. Man får använda, nej, det är ju inte ett svärd, men det är ju någonting som är liknande. Det är ju som ett form av teknologiskt spjut, eller man ska säga. Så det finns många moment som jag verkligen uppskattar. Sedan så finns det ju även den här nu har jag verkligen glömt vad den heter, men den här lilla fjongen som hon sätter på örat, hennes fokus som den heter. Ja. Och det blir ju nästan som ett detective mode som man hade i Batman-serien till exempel, också en spelserie som ligger mig otroligt varmt om hjärtat. Så det känns som att han har lyckats baka in alla moment som jag uppskattar utan att det känns påtvingat eller forcerat. Och jag kan hela tiden spela som jag vill, i stort sett. Alltså, det var ju en av grejerna med spelet, var ju det att de har ändå ett robust stridssystem trots att det var en öppen värld. För många open world-spel har ju, alltså, det är ju funktionella grejer du gör, men det är inte i toppskiktet på det sättet. Om man typ ta GTA eller Mass Effect och de typerna av spel, liksom det funkar att slåss, men det är ju inte, alltså man jämför med de ofta linjära spelen, så är inte de likvärdiga på det sättet, där man ofta fokuserar på att men vi har striderna, det är liksom vår grej. Så striderna i Horizon var ju ändå, alltså det var ju ändå en annan take på det, just att man måste byta pilbågar och liksom tänka runt beroende på vilka fiender man möter på ett helt annat sätt. Ja, men verkligen. Och jag kände ju verkligen hur den här enorma upptäckarglädjen kom tillbaka till mig när The Frozen Wilds släppte nu här bara för några veckor sedan. Hur var DLC till det? Liksom? Det är inte ofta man får såna här robusta liksom, expansioner i spel heller längre. Nej, men precis. Det var ju ett ganska så stort huvuduppdrag, eller om man ska säga. Och det fortsätter ju väldigt mycket på den här religiösa fronten och med väldigt mycket grekiska paralleller i form av att det mesta heter liksom någonting som är bundet till grekisk mytologi till exempel och sådär. Ja, spännande. Vi har ju till exempel Hades, jag kommer inte ihåg exakt vad den onde, det här viruset i stort sett heter i
The Frozen Wilds just nu på rak arm så där, men det mesta heter ju någonting grekiskt som har med teknologin att göra. Alla de här deglarna till exempel, eller cauldrons som de heter på engelska. Jag har spelat med svenskt systemspråk, så det är därför jag säger degel. Det låter som något helt annat. Nej, men de heter ju Delta till exempel, och Zeta vill jag minnas till exempel, och sådär. Ja. Så det är ju mycket sådant. Det känns ju som att det är väldigt mycket så här referenser som man kan plocka. Både liksom mytologiskt och även för den delen alltså historiskt. Sådär. Mm. Hur hade du liksom velat se att de skulle gå vidare med serien liksom efter första spelet? Vad hade du velat se mer av egentligen? Wow, jag vet faktiskt inte. Det är väldigt upplagt för att det ska bli en uppföljare, både ifrån grundspelet i sig och ifrån DLC också. Mm. Och det handlar väl i mångt och mycket om att de lämnade hyfsat öppet för att man ska kunna spekulera och filosofera kring vad det är som egentligen sker. Men att spelet skulle kunna stå helt för sig själv. Men jag tror ju definitivt att de kommer spinna vidare på det här ganska så rejält. I och med att det blev en så pass stor succé som det ändå blev. Och samtidigt som jag känner att alla goda ting ska kunna stå för sig själva, så blir inte jag ledsen om det kommer mer. Jag kommer ju hoppa upp och studsa runt som en liten fånig femåring liksom, och vara helt överlycklig. För att det här är det bästa spelet som jag spelat på väldigt länge. Alltså då som har släppts de senaste åren. Men det är en rolig känsla att ha. Ja, men jag blev lite som ett barn igen, för jag fick ändå det här som recensionsexemplar på loading. Och som recensent så är jag väldigt så här eftertänksam. Jag spelar kanske inte spelet så här våldsamt mycket, för jag spelar lite och så reflekterar jag lite, kanske antecknar lite. Och så går det så liksom i vågor under den här tiden som man har på sig att processa själva spelet inför att lägga upp sin recension. Men här redan från början så blev jag så våldsamt inbiten, så jag satt och spelade otroligt mycket. Jag hade säkert spelat kanske 20 timmar på bara några dagar innan jag ens hade börjat tänka på att jaha, just det, jag kanske ska börja skriva den där recensionen snart. Eller börja tänka på hur jag ska formulera den, och det är ju en av de längsta recensioner jag har skrivit också, därav. Just för att jag hade så mycket att säga, och det är nästan bara positivt. Vilket kanske är tråkigt, men jag liksom bara kände en sån här överrösande enorm kärlek både från och till spelet. Liksom. Ja, men det är jäkligt nice att känna så om ett spel. Det är inte ofta man får göra det heller. Liksom, det kommer ju alltid bra spel, men det är sällan man... Alltså, det är inte ofta det kommer de där verkningsspel man känner bara så här, jäklar, och så tänker man på det hur mycket som helst och liksom kan inte riktigt släppa ifrån. Så varje gång man tänker på det så blir man liksom glad. Ja, men typ, och man känner alltså, som när man var barn i stort sett, att man ville stiga upp tidigt på morgonen och spela för att hinna med och spela lite mer. Alltså även om det bara är en timme, den timmen är liksom värt det. Och jag vet även en av mina absolut närmaste vänner gjorde likadant, för han kände precis samma sak gällande det här spelet och kunde knappt lägga ifrån sig det. Och jag uppskattar verkligen att jag, som är en person som inte har varit aktiv i spelvärlden så jättelänge, det har bara varit en 5 år ungefär så där som jag har varit en aktiv videospelare och inte spelat så jättelänge på konsol och sådär, utan haft dator som jag har spelat lite till och från på så där mest. Men du har inte hunnit bli cynisk. Nej, men jag dåligt. Nej, men eller hur? Men jag har också hunnit bli sån att jag känner att ibland så blir det att jag stressar igenom spel bara för att jag ska kunna bocka av det från min lista liksom. Mm, ja. Och det är en sida av mig själv som jag avskyr ganska så rejält, för att ibland så känns det som att det tar lite udden av upplevelsen, att jag känner att okej, nu måste det här bli klart så att jag kan gå vidare till nästa spel. Men här så kände jag att det här spelet kommer jag spela
tills att jag känner mig klar. Inte liksom att nu är kampanjen klar, nu lägger jag ner det. Utan jag spelar det här så länge jag bara vill, och så kände jag när expansionen kom också. Det är jättebra. Och det är så det ska vara. Ja, verkligen. Så är det. Så är det. Men då får jag tacka dig för att du har delat med dig av vilket spel du tycker är bäst i år. Tusen tack själv. Det är jättekul att vara med. Ja, absolut. Så får du vara med i ett riktigt avsnitt inom en framtid också. Igen, om du vill. Ja, jättegärna. Bra, men tack så mycket. Tack så mycket. Ja, nu är det väl dags för Robin då. Hej. It is Robins time. Vad är ditt spelet av året? Spelet av året, GOTY, Game of the Year. Jag brukar tycka de här är svåra. Och jag tänker ändå att jag borde ha tyckt att det varit svårt i år. Men jag tycker inte att det har varit särskilt svårt i år. Det har ändå varit många bra spel. Så. Men jag tycker faktiskt inte att det fanns någonting som lyckades riktigt skina över hur starkt det här fick skina. Och det är, om ni inte kan gissa så vet jag inte vad det är för fel. Men då känner ni inte där Bobster. Nej, men jo, men jag har ändå valt en del konstiga grejer också. Men i år var det normalt till alltså, sist. Det här är ungefär som när Gustav försöker förklara vart en fiende i Rainbow Six Siege. Ja, precis. Och det är det som händer just nu också. Jag tänkte dra ut på det här i cirka 2 minuter till. Är det okej med det? Att jag har inte bestämt mig. Jo. det var ju det här spelet då som kom tidigare i år. Det släpptes i år och då ni vet. Det kom till en konsol, ni vet. Och det var jättebra det här, ni vet. Nej, men jag har valt Zelda, The Legend of Zelda Breath of the Wild. Nej, men grejen är att jag har suttit här och funderat en stund på liksom så här, vad ska jag säga kring Zelda? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga kring Zelda, för att det är, nej, jag vet inte vad jag ska säga om Zelda, men riktigt. Vad är det som gjorde att det var så bra? Alltså, vad var det som fångade dig med spelet som gjorde liksom att wow? Atmosfären och världen och ja, atmosfären och världen. Vad för typ av atmosfär pratar vi om? Alltså det som är så härligt i Zelda är att atmosfären har liksom full tillåtelse och skifta ganska kraftigt beroende liksom på vart någonstans du är på kartan, och allting känns otroligt magiskt, och jag kan inte riktigt sätta fingret om det beror på att grafiken ser ut som det gör på ett visst sätt, eller ifall jag har koll på loren om olika ställen, eller om det är liksom hela världen sprudlar av liv, av mystik, av atmosfär. Det är så otroligt packat. Och det är inte packat på det här Assassin's Creed-sättet av att liksom, här har du en flagga, här har du en peng, och här ska du samla en fjäder, och här ska du ha en pommel. Utan det är liksom, det får finnas tystnad och det får finnas utrymme, men i tystnad och utrymme så finns det alltid någonting för ögat att titta på, oavsett. Man är alltid nyfiken på vad som är precis över det där krönet, precis bortom den där stenen, precis. Och det är inte det att man vill hitta en ny shrine eller hitta ett nytt vapen, eller liksom man bara, åh, här såg det ut så här. Och det var ganska länge sedan jag kände den här upptäcktslustan som Zelda ger på något sätt. Varför tror du att de har, alltså, hur har de lyckats med det liksom? Hur kommer det sig att det är så det känns? En sak som jag tror är, och den är ju extremt uppenbar, och det är för att man har varit med i Zelda-svängen väldigt länge, tror jag. Så att man är redan bekant, man är redan bekväm. Sen att det här kastade Zelda mycket upp och ner på vad det är, men ändå inte på vissa andra sätt. En hel del har, vad jag tror, alltså rent atmosfärmässigt, har att göra med hur det visuella
och hur musiken får existera i samklang. Och jag var inte jätteförtjust i musiken från början när jag började med Zelda, förrän jag liksom insåg att hur väl det passar i kontexten. Och ni vet att jag är ofta förespråkare för att musik ska kunna stå på sina egna ben, och jag upptäckte efterhand att den kan göra det också, men den kan också förgylla. Alltså det är som att spelet är en tavla, men den här tavlan går aldrig ensam, utan den går hela tiden med hela sin miljö. Den är inte bara fin att titta på, den är skön att lyssna på. Det är liksom, man vill in i världen. Det är inte bara questen, det är inte bara storyn, det är inte bara shrinesen, utan det är verkligen, jag vill vara i världen. Jag vill upptäcka världen. Jag kan vara helt planlöst ta mig ut någonstans bara för att upptäcka. Och till och med bergen är intressanta i Zelda. För att varenda detalj känns genomtänkt rent kartmässigt. Hur allting ser ut. Ingenting repeteras. Det kanske det gör. Förvisso. Ja, det gör det. Men inte som... Allting känns extremt genomtänkt. På olika från olika vägar som leder från A till B, till olika klimat, till olika... Det känns så otroligt väl genomtänkt. Och det här är liksom, det jag pratar om nu är bara världen och miljön i sig. Sen så har ju spelet en story. Det har så väldigt, väldigt mycket till, som går väldigt bra för sig. Det bara känns i hela själen att det här är liksom en plats jag vill vara, jag vill upptäcka och jag vill bo och jag vill grotta in mig. Och jag vet inte ifall jag har känt den här känslan så starkt sen typ Ocarina of Time. Ifall vi pratar Zelda-termer. Du kände så med Ocarina of Time? Vad sa du? Ifall jag tyckte du kände så med Ocarina of Time? Nej, men så du kände så med Ocarina of Time? Ja, jag kände så med Ocarina of Time. Jag kan inte riktigt komma ihåg när jag kände liksom att när man fick träda in i en, alltså, jag vet inte, jag tänkte inte så mycket när jag var liten, tror jag. Ja, men så är det ju också. Så är det ju också. Men jag undrar liksom, för att det är typ så här, när, för att jag vet att många pratar så, när jag spelade GTA 3 första gången, det var helt sjukt, liksom helt öppen värld. Men jag tror inte så jag tänkte så, för att jag var så här, men alltså, för mig var det bara så här, det har alltid varit så, fast det inte har varit så. Men du vet, man tänker inte på att nu kan jag göra det här, utan det är bara så, men jag är bara i en stad och kan göra det här, typ. Man liksom, när jag var yngre så såg jag inte den utvecklingen. Alltså, jag vet liksom inte, när har man gjort typ ett sånt skifte, eller när man gjort ett sånt byte? Nej, men alltså, men 3D open world liksom, kan man ju ändå föreställa sig första gången man liksom... Jag tror att Vice City var en av de första sådana typerna av spel. Lite mer sandbox mode som jag upptäckte. Men inte bara det att röra sig i en öppen värld. För jag tror att första gången jag måste ha typ rört mig i ett öppet liksom 3D-space måste ju typ ha varit... Ja, men typ någon sån jävla Crash Bandicoot på Finlandsfärjan. Eller nej, okay, Spyro. Men liksom... Och det är liksom... Eftersom jag inte hade, så jag hade ett Sega Mega Drive och en Game Boy liksom, så men liksom, man tänkte inte på att wow, jag kan röra mig i den här världen, utan det bara var så. Men kan inte den här jämförelsen som du pratar om, handlar inte den mer om en större öppen värld där du är fri att skapa dina små mindre delmål? Ja, men jag har ju aldrig känt liksom av det bytet. Det är inte för att säga att någon liksom har det fel, men jag tycker jag brukar ibland liksom tänka så här, men för många är så här, vissa saker är så omvälvande. Ja, just det. Och liksom att wow, liksom att nu kan vi göra det här i spel. Jag är så här blank. Liksom tänker inte på det så. Nu ser det liksom, som en stridström. Jag vet inte. När folk inte vill se episoder. Nej, jag kan också se episoder. Det kan jag göra nu till exempel, men inte liksom från tidigare. Alltså när jag typ, jag tänker när jag spelar liksom GameCube, spelar jag något. Jo, i och för sig där skulle jag nämna Metroid Prime och du tittar upp och liksom hamnar droppa på skärmen, det var häftigt. Till exempel en sån grej, men annars kan jag inte liksom, jag tänkte på GameCube så här, vad spelar jag spel för där, så jag var så här wow, nu kan man göra det här. Det jag kan säga typ när man börjar spela spel på 360, det var det att det verkar som att man börjar ta stories mer på allvar. Liksom typ BioShock var ju liksom, man var så här, det är amazing, eller typ, om jag tror typ Journey är ett sånt spel som man var liksom bara så här wow. Men kan det vara som så här att mindre spelmekaniska
inventions kan vara mindre intressanta för dig då? Kanske. Typ. Alltså, jag vet inte ifall det var någon som typ så här gjorde vågen när liksom Tuttgupp började komma in i tv-spelsvärlden, men liksom open world känns ändå som en liten större grej än en mindre spelmekanisk. Fast open world fanns ju liksom redan när jag blev intresserad av spel, om man säger så. Ja. Ja, det är kanske därför då, bara som... Det är möjligt, men sen liksom typ... Alltså, djupdök ju Pokémon helt och hållet liksom. Det var ju wow. Ja. Men liksom det är, men jag kan inte sätta Pokémon i kontext i andra spel, som att det här inte spelar förut, utan det var liksom bara ett spel. Alltså man, liksom på den nivån att man liksom inte ens förstår vad som krävs att sätta in i ett spel. Som typ när jag spelade GTA San Andreas och man fick flyga till Liberty City. Och då hade jag precis spelat delar av GTA 3, och då kom man liksom till den, liksom den delen. Den finns, det var ju exakt liksom replika av Liberty City GTA 3. Och jag och min kompis typ, tänk om hela GTA 3 finns i GTA San Andreas. Ja. Liksom man tror det. Det är liksom, det är lite sjukt. Eller typ att när jag och min syster spelade Mario Kart 64 och vi hittade slottet på en bana man kan köra in där, vi bara, men gud, tänk om det finns ett sätt att komma åt Super Mario 64 genom Mario Kart 64. Utan liksom att förstå vad... Ja, men liksom, vad som krävs för att det skulle uppnå, ja, kunna uppnås. Ja, men alltså, barns fantasi. Liksom. Nu är jag 5 år yngre än min syster, så att jag kan i alla fall liksom säga att ge mig, använd bara dina vita privilegier istället. Unlimited power! Så att, precis. Så att jag tycker ju verkligen att det borde ha funnits Super Mario 64 i Mario Kart 64, eftersom jag är en vit man. Ja, eftersom jag är en vit man. Oh, det kan man ju tycka. Jag borde skriva till Nintendo och klaga. Ha. Men i alla fall, för att avsluta mitt goti, så Det är det. Jag har fortfarande ganska svårt att riktigt sätta orden på det. Jag är absolut inte klar med spelet heller. Jag är jättesugen på de DLC-grejerna som har kommit också. Jag har bara liksom inte kommit för mig. Men jag har liksom letat efter det rätta tillfället där jag kan få uppleva det här spelet en gång till. Utan liksom att det är för nära in på eller för långt bort. Eller liksom bara, jag kan fortfarande... vilken random dag som helst bara längta till att få sätta mig och spela det här spelet igen. Kul. Eller ja, kul. Alltså, det roliga är att jag har inte ens... det har inte ens funnits... alltså jag har inte tänkt så om Zelda. Liksom att jag säger bara, åh, jag skulle vilja spela det igen. För mig liksom... för jag funderar på det nu när jag sitter och tänkt så pass fan. Jag har inte ens liksom haft ens, liksom en tanke på att bara starta Zelda igen. Ja, jag har haft så många gånger. Jag klarar det. Jag har haft så många gånger och bara liksom få komma in i den där mysiga känslan igen av att man har ett helt fantastiskt äventyr framför sig. Men, ja, men det är ju liksom, det är en liten magisk liten bubbla. Alltså det är precis samma sak som man kan typ tänka sig att, alltså man känner så här, ja, men vilka spel skulle jag bara vilja kunna radera minnet av och typ spela igen? Och det är typ Fez, Journey, Bioshock. Walking Dead säsong 1, Bioshock, Portal, Zelda Breath of the Wild. Skulle lätt kunna bara känna liksom. Alltså, jag tror inte något annat Zelda hade jag så här känt att det här vill jag radera minnet av och uppleva det igen. Men Breath of the Wild hade jag kunnat uppleva igen från scratch. Final Fantasy 9 hade jag också velat radera. Jag kan radera Final Fantasy 10, men jag känner det på gång också. Har jag 2 stycken? Jag har ju Breath of the Wild kvar då. Så det blir att jag spelar nästa år förmodligen. Ja. Alltså, det är, ja. Jag är ju avundsjuk, Johan. Det är jag faktiskt. Nej, det måste jag ha fått spelat någon gång. Men jag har ju Destiny. Ja, det är också. Det är också en litet evighetsgöra. Vi hoppar på nästa då. Så ska vi lyssna på Erik. Först ska vi köra på mig, sen ska vi hoppa på Erik. Ja, då sitter jag här med Erik som ska få berätta om vilket spel han tycker har varit bäst i år. Tjena, tjena. Hejsan, hejsan. Jag tänkte bara, nu ska man säga något så här, god jul eller någonting, eller det kanske... det får man göra om man vill. Vi hade ett år, så kallade vi faktiskt det här julhälsningar, och sen har det liksom blivit ett återkommande koncept då. Just det. Så god jul till alla där ute. Ja, precis. Det här avsnittet släpps faktiskt efter jul, blev det skjutet till. Just det. Vi hade egentligen tänkt att släppa det innan, men det hände, det blev tidsbrist. Just det, så god fortsättning då helt enkelt. Precis, hoppas att nästa år blir bättre än detta eller något sånt där. Just det.
Så vilket spel tycker du har varit bäst i år? Ja, alltså för min del så är det ju så här, alltså jag har ju inte egentligen inte spelat så mycket av de spel som har släppts i år. Eller jag har spelat några stycken då eftersom jag har recensionsspelat, så att alltså jag hade ju ett ganska skralt urval att liksom välja av om man ska se till det som jag har spelat. Det som jag tror absolut är bäst som jag inte har spelat, det tror jag är Zelda, alltså Breath of the Wild. Det är det som jag känner mest pepp för, men det har jag ju inte spelat, så det kan jag faktiskt inte prata om. Så att det som liksom jag tänker 2017 som så här gav mig mest, det får nog faktiskt bli expansionen till Dishonored 2, Death of the Outsider. Okej, det har jag själv inte spelat. Nej, och det är ju lite så här att, alltså egentligen är det lite tråkigt, för det är ju liksom en fortsättning på någonting som kom förra året, så att det är ju liksom, frågan är hur nytt det egentligen är, så, utan det är ju helt enkelt för att jag inte har spelat så mycket det här året så, men jag är ändå en sucker för Dishonored som varumärke. Jag tycker att det är någonting väldigt, väldigt tilltalade med hela den atmosfären som de har byggt upp kring det där liksom, lite så här viktorianska stuket, lite blandning av steampunk och fantasy och sådär, och just Death of the Outsider blev väl en ganska bra avslutning, så som det verkar, eller som jag förstått att Arkane väl har öppnat lite för, att de avslutar liksom den här cykeln med figurer och så vidare. Så att, ja. Hur skiljer sig Death of the Outsider från tvåan? Nu har inte jag spelat tvåan, så att okay. Det är liksom, det blir ju lite så här, jag har haft det på min lista jättelänge, så att det här ska jag spela. Sen fick jag möjlighet att recensera det, och då fick jag ju prata med Oscar då, som, alltså Oscar Skog, och så sa att jag inte spelat det här, men jag vet inte om det var någon annan som ville recensera eller hur det var jag fick det. Så att jag kan ju egentligen det som jag har, som jag vet skiljer sig åt, det är ju sånt jag har läst mig till. Och det som jag tycker är tråkigt, dels så är det ju lite så här, alltså det är ju en annan huvudperson, så att lite krafter och så vidare skiljer sig väl åt till det kosmetiska, så att säga. Sen är det ju här att i de andra spelen så har det ju funnits det här med att man har ju haft ett incitament, kan man väl säga, för att smyga och att inte döda folk. Det har funnits en sorts kaosmätare, som den har kallats då. Och den är ju bortplockad, vilket jag tycker är väldigt, det är liksom, det förstörde lite av spelet. På något sätt så tyckte jag då att när man liksom har, alltså ska man lägga ner tid på att liksom leka det här katt och råtta leken som det blir utan att döda, så blir det ju mycket, mycket. Alltså man får ju någon form av liksom uppmuntran i att man ser då att det blir liksom ett mer lyckligt slut om man inte far fram som liksom med knivarna i högsta hugg, utan man faktiskt tar sig tid för att kartlägga hur man ska smyga, hur man ska röra sig och så vidare, för att kunna strypa ut folk då istället för att döda dem. Du känner att du behöver ha liksom den där moroten att spela liksom. Ja, du får ju framstå jag här som värsta så här moraliska förkastliga personen att behöver en morot för att inte döda mig fram genom spel. Nej, så är det givetvis inte, men på något sätt så blev det ju att det fick ju liksom världen att kännas mer levande, att alltså valen man gör faktiskt får en konsekvens, precis som i alla spel. Så att det är väl egentligen utifrån det perspektivet att det blir ju inte, alltså om ingen bryr sig hur man spelar, alltså om det inte får några konsekvenser, så tycker jag ju att man plockar bort en dimension helt enkelt. Men kan inte det kännas lite befriande också, och nu tänker jag ju enbart det här som en expansion då. För att jag gillar också den här typen av spel, men jag blir nästan, alltså det blir nästan så krävande för mig, för att jag vill inte bli sedd och jag vill inte döda någon, att man sitter nästan bara och laddar om sparfilen hela tiden. Exakt, jo, och det blev det. När jag liksom på något sätt hade kunnat, när jag liksom så här tvingade mig själv att släppa det här smygperspektivet. Det var inte helt lätt att göra det, trots att man inte hade den där mätaren. Men när jag liksom bara tänkte till slut att ja, men skit i det här, nu bara kör jag liksom, nu vill jag komma i mål. Det blev befriande till slut.
Även om jag inte helt släppte smygandet. Jag försökte liksom ändå ta mig fram så tyst och så smidigt som det bara gick. Men till slut så struntade jag i det och bara mördade på. Sen det typ gick åt helvetet, så då var det bara så här, lite så. Precis, för annars så sitter man ju verkligen och laddar om sparfilerna hela tiden för att liksom klara sig utan att bli sedd och utan att döda och så vidare. Så att det blev liksom lite det här till slut att nu behöver jag inte göra det här, utan nu kan jag liksom bara ta mig vidare ändå. Så att det blir ju en smaksak helt enkelt. Alltså tidseffektivt blir det ju väldigt bra. Men det kändes ändå som att det saknades någonting, kan jag tycka. Men ändå ett bra spel. Ja, jag kan nog tänka det här med nämna om chaosmätaren tidigare, liksom att man känner att världen ändras beroende om man kör ond eller god eller om man dödar eller inte. Mm. Det kände jag var mer påtagligt i ettan än tvåan också. Och nu, jag spelade tvåan nu i höstas faktiskt. Men tvåan hade också ganska många så här minnesvärda uppdrag som jag inte tänker spoila för dig nu. Uppskattas. Men finns, alltså kände du att det var någon liksom nivå i Death of the Outsider som var så här: wow, det här var riktigt liksom smart eller bra? Eller? Ja, alltså det är också så här lite grann frågan hur mycket man ska spoila. Men ja, det finns en bana när man ska ta sig in i ett bankvalv. Som är väldigt, väldigt, alltså, ja, men den är liksom som var läckert upplagd. Man ska ta sig in i ett bankvalv som är väldigt hårt bevakat, och det finns olika sätt att göra det på. Och som sagt, jag ska inte spoila för mycket heller det, men det var lite så här som fastnade liksom, att det här var liksom läckert uppbyggt. Så det kändes liksom som att man hade många olika infallsvinklar och man kunde välja, och sen beroende på. Precis, och det gjorde att vissa var ju enklare än andra att göra då och så vidare. Att, alltså, beroende på hur svårt man ville ha det, det fanns en som var ganska enkel. Då liksom, ja, som sagt, jag ska inte säga för mycket, men då man tog ut stora delar av motståndet ganska enkelt och utan att egentligen anstränga sig, och sen andra som är lite mer som krävde lite mer av en som spelare då. Så att det tyckte jag var en ganska minnesvärd grej så. Men det här ska alltså vara liksom avslutet på hela Dishonored-serien som jag förstod det lite så. Jag vet inte om det är så. Det blir ju alltid lite så här spekulativt att gissa så. Men jag läste någonstans någon gång på det stora nätet där ute att det var väl någon som trodde att det här kanske kunde vara liksom en storymässig avslut på just alltså kring de här personerna då som liksom har varit, alltså han Corvo och Daoud heter han väl, och liksom och på den cykeln, om man säger så, att ska det komma någonting mer i med det här varumärket, vilket man ju verkligen får hoppas att det gör, så kanske det kommer nya personer i så fall, nya huvudpersoner. Ja, det är ingen blomstrande genre så att säga. Det är inte som att det överöses med spel av den här typen. Nej, precis. Och jag är ju egentligen ingen, alltså jag är ingen stor fantast av smygarspel eller stealth-spel egentligen då. Men just det här blir så mycket katt och råtta på något sätt, med att man liksom kan röra sig med hjälp av de här. Man har lite fusk nästan med magierna och sådär. Så att det gör det liksom roligt att man kan göra lite misstag och ändå klara sig hyfsat, och man kan liksom, alltså, ja, men man har det här lilla övertaget att man kan liksom hoppa mellan takdelar, och man kan, ja, det blev lockande för mig. Men som Splinter Cell till exempel försökte jag spela när det kom och föll inte alls för den sortens av spel egentligen. Ja, då kan jag tänka mig att du inte heller är så förtjust i Hitman. Nej, faktiskt inte. Nej, för att det är liksom också på ett helt annat, alltså. Det är väldigt liksom långsamt och liksom mycket sitta och vänta och liksom titta och observera. Precis. Sen ska jag väl säga, jag spelade ju Hitman när de första spelen som kom, Hitman 1 och Hitman 2, för väldigt, väldigt länge sedan. Och där kändes det väl kanske som att, alltså, de spelen kräver så mycket artificiell intelligens, eller hur ska man säga? Det är så mycket hela tiden så här, smyg eller klä ut dig och gör si och så, och då blir det liksom, alltså ibland kunde det bli rätt så konstiga reaktioner. Man gick fel eller gjorde någonting fel, och så bara ballade allting ur, så vitt jag kan minnas. Liksom att det här smyg
smyg- och förklädnadselementet kanske inte gick att göra så sofistikerat som det skulle behöva vara. Men det kanske har ändrats nu de senare åren. Det är ju, jag kanske borde spela dem på nytt helt enkelt. Mm, ja, det senaste hit, men det som släpptes i episoder, det ska ju ändå vara... Det har jag spelat lite av, men det har också varit så att det är lite för långsamt för att jag har varit sugen på det riktigt och dyka ner ordentligt. Men där, ja, det finns ju massa olika sätt man kan göra där. Men det är, jag är inte riktigt så kreativ att jag kan komma på alla de grejerna själv. Nej, just det. Nej, precis. Nej, för någonstans blir det ju liksom att alltså ska det vara, ju mer frihet och ju mer man liksom ska lämna över kreativiteten till spelaren, desto mer måste ju tekniken fungerar så att man det verkligen känns som att det blir spelaren som kan göra saker, så att säga, som kan välja sin väg. Och då jag tycker väl att det där har inte alltid fungerat, men som sagt, det är en genre som jag inte har sett så jättemycket av. Så att det kanske har ändrats. Men tack så hemskt mycket för att du ville dela med dig av det. Ja, det var så lite så. Kul att få upp det också på någon lista. Det känns att många glömmer bort de spelen faktiskt. De är ju väldigt bra. De är ju det. Så, ja, men det är som sagt, det var väl kanske mer ett, hade jag spelat mer så kanske det blivit någonting annat. Men ibland så får man vara glad för det lilla eller så. Ja, men så är det. Vi hade inte behövt kanske en till som tog Zelda då. Nej, men precis. Precis. Ja, men tack så mycket, Erik. Ja, det var så lite så. Ha det så bra. Detsamma. Hej. Vad är ditt årets spel? Jag tror du ska fråga bara vad för fel på honom. Vad är ditt årets spel? Vad är ditt problem? Det var en vårdag 1991 och jag bestämde mig för att komma ut 2 månader för tidigt. Ja. Se hur det gick. Ja, jag var så här, jag är en vit man på G. Ja, var det dina vita privilegier att få komma ut för tidigt också? Jajamän, jag bara... Jimmy hade förbokat. Det var mina pre-order bonuses. Nej, men ni såg ju den här... Ni har väl sett den här videon när Trump puttar typ någon jävla högt uppsatt politiker i något annat land för att gå först fram i kön. Jag känner igen det här, ja. Han bara verkligen tar typ handen på axeln, bara drar den andra personen bak, sen går han fram. Det var jag. Det var du. Yes, och så bara unlimited. Ja, ni förstår. Nej, men okej. För mig har det inte heller varit... För mig har det inte varit speciellt svårt att bestämma vilket spel som ska vara det bästa som har kommit i år. Det har väl funnits spel som har nosat här uppe, så typ Wolfenstein 2 var ett spel som bara kändes såhär, alltså typ första halvan av Wolfenstein 2 är så bra att man bara såhär, wow, det här är liksom, ja, men det här är så speciellt att det är liksom, blown away typ. Och sen så faller det lite isär mot slutet. Och sen Night in the Woods är ett spel som jag i princip fortfarande tänker på dagligen, och nu är det typ 1,5 månader sedan jag klarade ut det. Också väldigt nära det, men det finns vissa delar som man bara såhär, utan jag har också valt Breath of the Wild som årets spel. Vad är dina orsaker till det här spelet? Alltså, jag tror mycket det att Breath of the Wild sätter ganska mycket liksom punkt på varför jag tycker om spel överhuvudtaget. Alltså, det finns typ 2 delar. Jag är väldigt förtjust i att tävla, vilket vi har hela den här multiplayer-aspekten, och jag spelar i princip dagligen multiplayer i någon form. Vare sig det är Rainbow Six Siege eller Word Feud mot redaktionskollegor som fucking tar ord ur arslet och man bara, hur? Doftljus. Ja, men det är så här. Hur kan du ens få möjligheten att skriva doftljus på ett trippelord också? Det är ett sjukt. Men i alla fall. Ja, men alltså jag blir, alltså det är typ så här att jag känner den här människan. Eller ja. Jag är bekant med den här människan. Jag har aldrig träffat den här IRL, men jag vet ju vem det är. Så att jag kan inte bara säga... Ibland har jag ju bara lust att bara slänga ut mobilen och bara säga, jag vill aldrig mer röra det här. Men så är det ju också en del av mig som bara, jag kan inte ge upp heller. Och bästa sättet att lära sig är att bli totalt krossad. Då vet vi det. Jimmy som vit man gillar att bli krossad. Amen. Ja, men precis. Jag kan inte utöva mina vita privilegier mot någon annan som också har vita privilegier. True that. Eller? Och bara för att säga så här, alltså jag gör ju inte skoj om att vita män har privilegier. Vi vet om det. Det är bara kul att använda dem. Jag skojar bara. Jag gör roligt om mig på min egen bekostnad, så att det inte missuppfattas åt fel håll. Jag är inget sexistiskt svin.
Eller? Vad är ditt problem, Jimmy? Det var det vi frågade om från början. Ursäkta mig, nu ska jag gå till tunnelbanan med en spreada. Alltså, jag låter så himla dryg just nu. Ja. Kan du inte mansplaina ditt gote nu då? Ja, nu ska jag berätta varför ni alla andra har fel. Oh. Du också, Robin, även fast du valt samma spel. Han har fel orsaker. Ja, precis, fel orsaker. Ja, men det är som typ när man kollar på The Last Jedi och folk inte tycker om den. Och jag är så här, bara, okej, okay, ni får ju såklart inte tycka om den, men ni tycker inte om den av fel orsaker. Men det är en annan diskussion. Ni tycker den andra, ja men ni förstår vad jag menar. Ja, den andra aspekten som jag tycker om med spel är just det här att känslan av äventyr. Just det, alltså när jag var liten jag hade väldigt så här, ganska livlig fantasi. Och liksom, än idag, precis. Unlimited power. Och sen så nej, men liksom, jag är uppväxt på landet, tillgång till skog och sånt, liksom att man går ut i skogen och så leker man liksom. Med kottar och kvistar och allting. Ja, precis. Inte för att jag vet varför det har någon relevans, men i alla fall. Jo, det är privilegierat. Ja, precis. Jag var privilegierad hemlös. En hel skog hade du. Nej, men så så här, ganska livlig fantasi, lekte mycket ute i naturen och sådana grejer, och då blir det liksom nästan automat. Förmodligen är det typ därför jag gillar fantasy också. Close to home. Man blir lite fucked up i skogen, hör jag. Ja, man blir det. Liksom, herregud. Nej, jag ska inte säga det. Nej, säg det inte! Nej, jag tänkte säga det. Och just det med att... Nej, men jag känner liksom att Breath of the Wild... Man får den här känslan av äventyr, liksom känslan av upptäckarlust, och det är typ något som man ofta tänker, ja men typ som ta ett spel som No Man's Sky. Man känner att du har ett helt universum att utforska, och man bara wow, det är liksom så exciting. Och sen finns det ju alltid risker med att det kan vara tråkigt, vilket No Man's Sky till stora delar också var emellanåt, även fast det också var vissa delar var fantastiska. Men just den här känslan av äventyr, känslan att man liksom är ute på, därför gillar jag också ofta äldre japanska JRPG:n innan det är en massa så här onöjligt bullshit i dem, för det känns som att det är liksom, egentligen en så här ganska simpel story, men du liksom får, du liksom är någon nobody i någon liten by, och sen så händer någonting och så visar att du är speciell, och så går du ut på ett äventyr och så upptäcker du liksom världen. Det är jätteintressant för mig. Liksom det är kul att spela. Och Breath of the Wild är verkligen så här att det var liksom så här att, ja, först var det på den här lilla platån och liksom, som ändå var rätt så stor, och sen så bara shit, alltså jag kommer få liksom, sen har du liksom hela resten av kartan, och sen liksom, och liksom upptäcka det, och det, och just det här liksom att man ser någonting, och liksom inte spelet hjälper egentligen inte heller att utforska det på det sättet, om man tänker liksom som Assassin's Creed, liksom Ubisoft-spelen eller liksom andra open world-spel, du har markeringar och waypoints som du sätter ut, och så går det till. Zelda har ju inte det. Du har kartan, du kan se vart du själv är på kartan. Du kan också lägga ut egna markeringar på kartan, men du kan också bara ha 4 markeringar åt gången, vilket gör att du måste vara så mycket mer uppmärksam på världen du befinner dig i. Så vilket gör så att du ser en bergstopp där borta, jag undrar vad som är på det där berget, så går man dit, och ofta var det värt att gå dit också, beroende på de systemen som spelet hade. Du hade liksom shrines, och via shrines så får du de här orbsen som gör att du kan uppgradera dig. Det fanns med koroxid, vilket gör att du kan uppgradera dig. Sen så har du också, kan det vara kistor med vapen i, och eftersom vapnen går sönder så lätt så behöver du ha dem också. Så att oavsett var du gick någonstans så var det nästan alltid värt att gå. Och var det något som såg intressant ut, då kan du tro mig ta med fan att Nintendo hade lagt ut någonting där som var intressant. För det var många gånger man liksom gick, nej men jag såg något ställe på kartan och så tänkte man, men dit vill jag gå, och så går man dit, och sen så var det värsta typ borgen, och sen var det typ, pusslet var bara att ta sig dit, och där i slutet var det en shrine, och sen så fick man en grej av det, för då har liksom jag gjort liksom, det var grejen, det var att upptäcka det. Det var liksom belöningen jag fick. Och inte bara komma dit så bara, ja det var det, och sen så gick man. Och sen det här också med att om man tänker på andra spel som också är väldigt så här, men ta Assassin's Creed Origins, en väldigt detaljerad värld, en värld som jag också tycker om, men det, man har fortfarande en ganska ytlig relation till världen, för att det är liksom, ja allt är fint, det är väldigt mycket detaljrikedom här, men man gör inte riktigt någonting med den. Alltså ska jag gå in typ i en pyramid och bara säga, undra vad som finns här inne, ja vad finns egentligen där inne, finns det någonting som faktiskt är värt för mig att hitta där, eller finns det bara någonting där inne för att som ska hittas, men det gör liksom ingenting, och ofta är det senare. Och i Zelda är det ju bara så att nej, alltså det är någonting som gör så att du kan progressera framåt. Det är alltid värt för dig att gå någonstans. Oavsett vad det är. Det är liksom, det är inte överdrivet komplicerat heller. Men det har de här små delarna som gör liksom att går du hit blir du belönad, och det du blir belönad med har du faktiskt användning av. Och det är väl typ det där den största styrkan ligger i utforskningen av Breath of the Wild. Också som gör att det känns så speciellt.
Och det är liksom inte riktigt något annat spel som har lyckats komma upp till det. Och speciellt nu man tänker framåt, liksom, hur vill man att open world-spel ska designas? Och det är ju, alltså jag hoppas ju att många tittar på Breath of the Wild, och sen hoppas jag att de också förstår vad det är som gör Breath of the Wild så bra. För att man tänker, om man nu tänker jämför till exempel, men titta på Witcher 3 som också har en väldigt bra öppen värld, men fortfarande finns det de här liksom, det är inte, den öppna världen är inte designad på exakt samma sätt som Breath of the Wild. Och sen kan du stänga av HUD-element i Witcher 3 som gör också att du inte får lika stor användning av kartan och inte har de här waypoints, vilket gör att du skulle kunna egentligen få en upplevelse som är mer lik Breath of the Wild i dess öppna värld. Men då tar man till exempel Assassin's Creed Origins som har tagit från Witcher 3. Liksom, ah, men vi tar lite quest-system från Witcher 3. Bara liksom att istället för att ja, men du har de här 20 aktiviteterna du ska liksom bocka av och se likadant ut i varje stad eller så du kommer till som det varit tidigare Assassin's Creed, så är det liksom, du har den här, du går och pratar med folk och så gör deras uppdrag. Problemet är bara att uppdragen är inte tillräckligt engagerande, varken storyn eller det du gör i dem, vilket Witcher 3 hade. Så då har jag sagt, okej, vi tar det här från Witcher 3 men vi missar den här aspekten. Så då är frågan, vad kommer andra spel ta från Breath of the Wild men missar den här aspekten av upptäckande? För det är det som Breath of the Wild gör bra. Det är liksom, det tror jag, det ska man verkligen ta ifrån det spelet. Det är liksom, hur upptäcker man en öppen värld? Hur designar man en öppen värld för att den ska upptäckas snarare att den redan är upptäckt åt dig och du aldrig får egentligen upptäcka den för att spelet redan visar den för dig? Och därför är Breath of the Wild så speciellt. Så är det. Ja. Då är det. Korv. Korv. Det är dags för Ida. Biltema korvens slagkämpe. Ida är ad i baklänges. Jag sitter här med Ida som ska få berätta om sitt årets spel. Hej Ida! Hej! Trevligt att vara här igen. Ja, det har ju varit ett tag sedan. Ja, faktiskt. Tyvärr. Tyvärr, ja. Vi har så himla mycket att göra när man leker vuxen. Så att ibland är det så att man har liksom inte tid riktigt att få ihop folk. Nej. I det vanliga avsnitten. Nej, men det är tur man hinner spela spel i alla fall. Eller hur? Man prioriterar det. Mm-hmm. Fuck folk, jag spelar. Ja, visst är det så. Så vilket spel har varit bäst i år då? Jag har sagt till så här att någon jävla Game of the Year blir det inte för mig i år. För att jag har inte spelat så mycket spel. Så jag har haft lite så här vånda över hur ska jag klara av att prata Game of the Year när jag inte har spelat så många spel som har kommit ut i år. Jag har spelat skitmycket i år, alltså verkligen. Jättemycket. Men det har mest varit så här spel som kom för flera år sedan. Men så inser jag ju lite så här skamset att det finns ju ett spel som har kostat mig ganska mycket pengar i år just för att det är så bra. Och det är därför jag skäms, för att det här spelet som jag ska prata om har ju kostat mig nästan 30 000. Åh herregud. Nu är jag ju sjukt nyfiken på vad kan det här vara för spel? Ja, eller hur? Ingen gissning alls då, förstås. Vad kan man liksom behöva för någonting? För, ja. Alltså det jag typ får upp i huvudet är något så här obskyrt free-to-play-spel på telefonen som typ så här, bara du tittar på spelet så bara typ suger så här, ut din själ. In-game purchases, in-game, nej. Och precis, inte bara så här, starta appen kostar pengar liksom varje gång. Nej, det var så att jag köpte Horizon Zero Dawn till min PlayStation. Och jag började spela det och jag tyckte att det var riktigt, riktigt snyggt och även så pass bra så att jag kände sådär att nej men det här är ju gjort för alltså Pro. Jag måste ha en PlayStation Pro. Så bra var det. Så jag gick och köpte det och sen så liksom tyckte jag att nej men jag behöver en ny TV också. Så jag införskaffade allt det bara för att liksom kunna maxa. Ja, inte bara då, men det var ändå det som var grejen. Horizon fick mig att köpa de här sakerna då. Och bara pumpa upp bilden så mycket som möjligt. Ja, det var ju det här med att det är HDR och 4K och liksom allt sånt för att kunna verkligen maxa det här spelet. Och det har varit en helt fantastisk spelupplevelse, måste jag säga. Inte bara det, men att det måste ju vara ett av de absolut vackraste spelen jag spelat på väldigt länge.
Man kan ju stanna bara i den här kameraläget hur länge som helst och bara komposera en vacker bild liksom. Spelet i sig tycker jag också har varit superroligt, nästan sådär, så jag har blivit besatt emellanåt över bara att kunna ta över dinosaurier, robotdinosaurier. Jag bara tar för givet att alla vet vad det här är för spel, men det kanske man inte gör. Alla som lyssnar på podcast vet precis vad det är för någonting. Ja, men eller hur? Garantera att de vet. Ja. Jag har i alla fall hört mig prata om det. Ja, men då så. Ja, men precis. Ja, men Aloy liksom, det är ju idén överlag, det här med det postapokalyptiska landet som liksom man får veta mer om. Det tycker jag är en jättehäftig story. Den håller väl inte hela vägen, det tycker jag inte, men... Håller med. Ja, men jag har barnslig förtjusning liksom, tagit över dinosaurier och bara kunnat liksom suttit där i buskaget och tittat på hur andra robotar har slagits mot varandra löjligt länge. Mm. Så jag måste ju ge det en Game of the Year, för att det är så mycket som jag har lagt ner på det spelet ändå, i både tid och pengar. Var det värt det? Ja, det var ju värt det för grund av att det har ju lyft upp spelglädjen för andra spel också naturligtvis. Men jag skulle ju inte lägga bara för det spelet. Men jag är ändå glad över att jag köpte det, för att det har varit helt otroligt snyggt alltså. Och sådär, så att kompisar kommer hem till en och bara wow, måste titta på det här spelet. Bara, wow. Och sen även köra spelet, för det har varit väldigt roligt. Ja, men det var första spelet jag spelade också i, där jag såg HDR. Mm. Jag har ju ingen Pro, men HDR ska även funka på den gamla PS4. Ja. Och det var så här bara, wow, den här himlen är verkligen rosa. Aha, jag har aldrig sett så många versioner av rosa i en bild. Det är så vackert. Mina ögon klarar egentligen inte av det här, men nu med HDR så går det bra. Ja, men det är typ blivit, alltså himlar i spel har ju typ blivit så här benchmark för att kunna se HDR. Det är typ så här bara, ja men se himlen så här fantastisk ut. Ja men då, HDR är liksom... Mm. Ja, för HDR tycker jag verkligen gjorde det mesta till spel, alltså hur det såg ut. Det 4K, det var väl också bra, men HDR, det är ju fantastiskt. Nej, alltså... Jag har lite svårt att se alla skillnader. Det är lättare att se om man går tillbaka till spel som inte har dem. För att det är så här, som jag spelar Gears of War 4 på min Xbox One X. Och då var det så här, man spelar multiplayer, så det var lägre upplösning i originalet. Då. Och så bara, det är inte suddigt längre. Mm. Det är inte bara min syn som är värdelös. Jag kan se det. Känner igen det, ja. Det har ju kommit en DLC nu också till Horizon Zero Dawn. Hade du spelat den också? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Jag förbokade den och liksom satt och tittade ner på hur klockan tickade till att den skulle kunna tankas hem. Och drog igång det där med en barnslig förtjusning. Det också tänkte att nu jäklar ska jag köra. Och sen så visade det sig att mina sparfiler var korrupta och fanns liksom inte. Så jag måste köra om det här spelet nu. Och det är väl ingen... större problem egentligen, men jag fick lite motstånd där. Ja, men det är inte roligt att jag har en hemsk förbannelse och lyckas få korrupta sparfiler mellan varven ganska ofta, så att det är hemskt. Då vet du hur det känns. Ja. Årets bästa spel, liksom, sparfilerna borta. Du har liksom, ja, och inte bara det, så här, alla dina minnen där, det finns inget bevis på att det existerar. Du kanske bara hittar på allting, sitter här och dagdrömmer. Ja, jag har egentligen bara tagit ett namn i så här, på topplistan nu och börjat prata om. Ja, alltså du har ju egentligen ingen TV ens. Nej. Du spelar ju inte Ni vet bara, väl, jag kör ju bara på någon gammal Gameboy egentligen. Eller någon så här typ, jag vet inte, har vi gjort om en bil till en dator eller något sånt här, sitter och spelar Pong. Ja, Det är förmodligen så. Horizon Zero Dawn Pong. Den dinosauriehuvudet mellan varven. Ja, jag älskar de där dinosaurierna. Och ljudet och känslan av att hoppa på dem. Jag tror det nästan en av de mer imponerande sakerna, förutom alltså hur det såg ut, då tyckte jag ändå att det var ändå ett ska man säga, mer avancerat stridssystem än en andra open world-spel. Som också var... Det tog ett tag att komma in i, och jag kan tänka mig att det kan vara ganska svårt att ta upp spelet efter ett tag igen och komma in i det. Men när man väl liksom fick in
tempot i att byta pilbågar och ammunition och sånt. Ja, men eller hur? Och sätta fast de där dinosaurierna eller monstren, motståndarna i backen, liksom hooka fast dem och sen skjuta på dem med alla världens pilar. Det är ganska coolt, tycker jag. Men de här jävla bomberna, de använder jag knappt. Och jag kommer att tro min favorit var att man kunde kedja fast dem i marken. Ja, den var ju fantastisk. Ja, de stod i jäkla bjässerobot och man bara, haha, kommer inte längre. Nu är du fast där, nu är du fast där. Eller de här snörerna, eller vad man ska säga då, elledningarna som man också kör ner i backen som tripwires, så fastnar de i dem och börjar brinna eller explodera. Ja, och sen är det någon liten robot som är alldeles för smart som verkligen undviker dem varje gång och man bara, låt dig luras. Bara give in. Ja, det är därför jag tycker om, då kan man ta de här så får de slåss mot varandra istället, så får man gömma sig i de här buskarna eller vad sjutton det är för något höga gräset som man gömmer sig i. Vad hade du hoppats på en uppföljare till spelet då? Och det har jag nog inte ens tänkt över så mycket egentligen vad som ska komma skall. De har ju lämnat det lite sådär, spoiler alert, men det finns ju saker som de kan ta upp, känner jag. Jag är inte helt nöjd med allting som hände heller i storyn, så det ska bli intressant att se nu i den här delscenen om de räddar det på något sätt. Jag hade ju hoppats på en story som var mer fokuserad på Aloy än att världen går under. För sättet spelet slutar på liksom, nu är vi väldigt farligt spoiler-territorium, men sättet det slutar på, så är det väldigt mycket så här, tänk om hela spelet hade varit mer så, då hade jag, tror jag, hade varit nöjdare. Ja, men det kanske blir så. Har du kört det sen? Nej, det har jag inte gjort. Då får vi ha en uppföljning sen, tänker jag. Ja, jag får nog, ja, alltså, dels tar ju snö och jag är löjligt förtjust i snö. Så att typ det gör mig, alltså, jag till och med tog upp första Destiny, ett spel jag avskyr, för att jag ville spela DLC som hade snö i sig. Jag kom inte så långt, men jag startade i alla fall upp Destiny igen. Ja, ska man ha det bara som en liten fin bakgrundsbild, men dricker glögg och tänker på julen. Och... Men tack så mycket, Ida, för att du ville dela med dig av vilket spel du tyckte var bäst i år. Tack så mycket själv för att jag fick göra det. Ja, tack. Ja, tack. Ja, det är väl dags för mig då att klämma ur mig något årets spel. Berätta nu, Johan. Som jag nämnde i början, förra året så hade jag två spel som jag spelade mycket, som jag gillade mycket. Det var Forza och Doom. Väljer du Forza eller Doom? Nej, men jag har spelat spel i år. Men... jag kände ändå att det är så få, alltså, okay, förra året har jag spelat liksom typ 2-3 spel och det var liksom om och de som gällde och det blev Forza då. I år så har jag mest spelat Super Mario Odyssey när jag äntligen köpte Switch, som jag körde genom storyn och sen har jag plockat lite till i några världar och sådär, men jag har inte 100% och jag kommer nog inte göra det heller. Utan för mig var det spelet liksom så här resan fram tills när man kör klar story liksom. Och Destiny spelar man ju fortfarande, men det är sånt där spel som jag bara har typ för tidsfördriv när jag inte borde kunna göra andra saker. Men det är rätt kul att spela med kompisar, så det är därför jag spelar det. Men därför är det väl Super Odyssey som är mitt årets spel. Berätta, Johan. Vad är det i för mig Odyssey? Alltså, det är första spelet jag spelade på Switch också. Och Switch... alltså, även om jag visste att Switch, de hade lyckats som Switch, för att jag köpte aldrig Wii U. Och Wii U, det gjorde ingen annan heller. Wii U-perioden av mig gör på att säga, men Wii U-perioden av spelsnack har ju varit att vi typ klagat på Nintendo så bara så mycket vi kan. Faktiskt. Fram tills strax innan Switch släpptes så klagade vi stenhårt på Nintendo. Och nu
har man väl vänt lite. Alltså Nintendo har skärpt sig, det märker man ju. Och på ett sätt så är inte bara själva liksom Super Mario Odyssey mitt årets spel, utan på ett sätt så är liksom Odyssey och Switchen. Du ser att Switch är årets spel. Nej, men konsolen. Men, alltså, men det är liksom, men det är kombinationen av de båda. I take anything. Men det är kombinationen av båda liksom. För det känns som ett Mario-spel som det ska göra. Det var kul att spela. Kontrollerna känns bra och allting är så här, trevligt. Och sen har man det sättet man spelar det på, för det påverkar spelet tycker jag. För jag kan sitta vid tvn, jag kan halvligga i sängen och köra det bärbart, jag kan sitta på tåget och spela. Och det gör det till, alltså konsolen påverkar spelet, och Switch påverkar alla spelen som finns där, för att de blir så lättillgängliga. Men det är klart, om man tänker liksom tillbaka på det, på Wii och Wii U var ju det att många gånger, alltså visst, många Wii-spel var ju det att man kände att, om man tar Wii Sports till exempel, det spelet hade ju inte varit roligt utan Wiimoten. Wiimoten gjorde ju det spelet, men sen har det ju andra spel där Wiimoten istället var i vägen. Liksom till exempel, om vi ska skaka på kontrollen för att Mario ska snurra på sig i Super Mario Galaxy. Det är så här, det behövs inte, för det är onödigt. Och sen tar man till exempel Wii U paddan som ingen visste vad de skulle göra med. Det var typ Nintendo Land typ gjorde det bäst, men det var samtidigt var det inget bra bevis på att det här funkar. Medan med Switchen så har vi verkligen alltså det är ett fantastiskt koncept. Och inte liksom på samma sätt som typ Sony med PS Vita var, när de sa att nu ska vi ha konsolspel på bärbart, för de var ju också lite ute efter den marknaden som nu Nintendo har tagit med Switchen. Problemet var ju att Vitan är inte tillräckligt bra för att göra det, och Nintendo bara sagt, nej men vår konsol är vår hemkonsol. De har liksom mergat ihop de två. Vilket gör liksom att, ja men som du säger, det är lättillgänglighet. Alltså det gör ju till och med att Nintendo själva kan designa spelen. Och det skulle man nästan kunna säga att Super Mario Odyssey också är lite designat för. Är att, med tanke på att hur många månader det finns. Du kan spela kanske en kvart på bussen och ta en, två månader. Det är liksom, det funkar både bärbart och stationärt. Nej, så därför ska jag säga att Super Mario Odyssey är mitt årets spel, men på ett sätt så är det kombinationen med Switch som gör det. Hade jag spelat Zelda mer än vad jag gjort, så hade det förmodligen varit där också. För det jag har spelat har jag ju gillat, när jag väl tog mig förbi platån då. Men det får jag ta nästa år. Johan 15 timmar in lyckades dräpa vildsvinet. Jag satt seriöst 3-4 timmar. Jesus. Ganon? Is that you, Ganon? Please be Ganon. Och jag bara liksom sprang ut där och letade. Kill me, Ganon. Ja. Det får jag, när jag väl börjat spela det, så vill vi prata om det på ett icke-årets spelavsnitt. Det inofficiella godavsnittet för Johan. När jag har tagit mig ikapp. Goti enligt Johans år. Juni. Vad mäter ni för år? Ja, vi kör Johan här. Nu ska vi lyssna på Isabel. Vi är på 26 år. Isabel! Johans Isabel! Ja, då sitter jag här med Isabel som ska berätta för oss om vilket spel hon tycker har varit bäst i år. Hallå Isabel! Hallå! Så vilket spel har varit det bästa spelet i år? Ja, alltså jag har haft lite beslutsångest över det här valet, kan jag säga. Oj! Ja, alltså det har varit så, jag har spelat ganska bra spel i år. Så men det är väl trevligt? Ja. Ja, det är det ju. Det är ett problem. Vilket spel har varit bäst? Ja, så jag har haft lite svårt att välja, för det står egentligen mellan tre olika spel i år. Tre olika spel? Vilka är dessa tre då? Det första är då What Remains of Edith Finch. Mm. Och så är det Night in the Woods. Och så är det här sista spelet då, som jag faktiskt valt till årets bästa spel. Ja, så vilket är det? Det är Little Nightmares. Little Nightmares? Ja. Mm. Det var ju det spelet du pratade om när du var med hos oss i år då. Ja,
Okej, okay. Så Little Nightmares. Så vad är det som vad är det som gör det här spelet så bra? Alltså det är ju inget perfekt spel rakt igenom, tyvärr. Men det är ju, jag gillar ju karaktärsdesignen, miljön och atmosfären i spelet. Atmosfären? Ja. Vad är det för typ av atmosfär då? Alltså det är lite så här småläskigt, kusligt och mystiskt. Det är inte för läskigt, men det är liksom lagom. Lagom läskigt? Lagom läskigt, det... ja. Det ypperliga svenska ordet lagom. Ja, precis. Lagom är bäst. Ja. Ja, men det var ju... Jag har också spelat lite Nightmares. Tycker inte att det var så bra. Men det gör inte. Det förstår jag. Men jag kan ju hålla med om alltså, atmosfär. Alltså, det är lite... Vad ska man säga? Nästan blandning mellan typ Det levande slottet och... Ja, det är, ja precis. Och typ skandinaviskt design. För visst är det svenskt, va? Ja, det är svenskt. Ja, det är svenskt. Ja, för det är liksom, jag kan inte sätta fingret på vad som är svenskt i spelet, men det känns svenskt. Det kanske är, det är lite såhär, de här små figurerna, vet du, gnomes? Ja, men de ser ut som typ tomtar. Tomtar, ja. Små tomtar. Lite tomtar, ja. Och sen typ, ja, vad ska man säga? Ja, men levande slottet, det liksom känns samtidigt väldigt asiatiskt emellanåt, liksom. Ja, det gör det ju. Ja. Speciellt med en figur där. Ja, vad är liksom, vad är då den kusligaste liksom scenen i spelet? Ja, bra fråga egentligen. Det är väl när man sätter på de här stora fienderna som äter mat. Alltså de vill typ äta upp. Ja, när man får springa igenom typ restaurangen. Ja, jag hade lite problem med det pusslet, men... Men det var ju hemskt. Ja, det var hemskt. Groteskt. Alltså, jag typ hade mardrömmar om det. Hade du? När man typ, alltså, när man tar typ, alltså det är, vad ska man säga, det är ju en av, är det en av dödssynderna i alltså man, frosseri, precis, eller vad heter det? Tack. Jag kom bara på det engelska ordet. Och det här med liksom, jo, det att, ja men typ så här, de stora, alltså de äter så mycket, du vet, de äter så pass att det ser äckligt ut. Ja, men precis. Det är väldigt maniskt, ja, ätande. Och sen, liksom. Typ, och sen nästan här att de tar... Det är... alltså, de försöker liksom äta upp en själv också för att det är något som rör sig, typ levande köttet. Liksom. Sjukt äckligt. Liksom, om man ska man säga, om någon har så här problem med att äta för mycket så kanske man ska visa en sån scen. Och så bara, jag vet inte. Don't do this. Ja, men typ så bara, ser du inte hur hemskt det är? Nej. Men sjukt obehagligt verkligen. Och det är ganska många obehagliga scener. Alltså det här med frosseri egentligen, det har ju... Det finns ju nästan två teman i spelet, som du har ju liksom frosseri då, den här. Som, det är ju nästan slutklämmen på spelet, men sen har du ju också början där liksom barnen går hungriga, om man säger så. Ja, just det. För det är ju din karaktär också, den är ju också hungrig. Det slutar ju med att... Är inte typ det sista man nästan gör i spelet att man äter en annan tomte som ser ut som en själv i princip? Ja, det var jättesorgligt. Ja, men liksom, det liksom lämnar nästan en så här obehaglig känsla i magen. Ja, verkligen. Så atmosfären är en stor del av, liksom, av spelet. Hur känner du liksom, alltså det spelmässiga i spelet då? Hur tycker du att det är liksom? Ja, det är ju inte... Det var ju det som inte var så perfekt. Ja, det där problemet ligger. Ja. Alltså de hade ju inga save points. Typ checkpoints? Checkpoints, ja. Ja. Så att när man dog, ja, då fick man börja om ganska långt fram på banan. Ja, precis. De var långt ifrån varandra, de andra. Ja. Vilket gjorde att det blev typ frustrerande. Och så var det lite mer kameravinklarna och... Att man inte riktigt kände vart i bilden man befann sig. Om man befann sig liksom långt borta eller om man liksom ganska nära. Eller hur man ska beskriva. Ja, alltså på grund av det, om man inte skillnad typ från Limbo och Inside där det var ett helt liksom 2D-perspektiv då. Ja, och sen i det här spelet så finns det 3D-djup i det också. Du kan röra dig inåt i banan och utåt i banan. Som Little Big Planet, om du har spelat det. Vad sa du? Little Big Planet. Ja, det spelar vi. Ja, samma problem. Hemskt. Ja. Hade du spelat DLC-kapitlet i det här spelet också?
Jag började faktiskt på första delen, men jag tyckte inte det var så jättebra. Så jag har faktiskt inte spelat klart det. Vad handlar det om? Vad, liksom, man är ju en ny karaktär, en pojke den här gången då. Mm. Och sen befinner man sig i samma miljö. Så att det är typ... Och det är inga gameplaymässiga ändringar då i det? Nej, faktiskt inte. Nej, utan det är bara samma. Ja, alltså det kanske kommer i de senare delarna, men... Mm. Inget som jag vet om nu i alla fall. Så vad var det som gjorde att det här spelet var bättre än Night in the Woods och What Remains of Edith Finch? Alltså det är de små marginalerna, alltså varför jag just valde det här. Men det måste nog vara... Att jag gillade karaktärerna och atmosfären liksom. Mm, för att liksom atmosfären tog över då? Ja, precis. Så det var inte lika mycket för det här, så här vardagslunket i Night in the Woods? Nej, fast det är också ett väldigt bra spel. Så att det förtjänar också att vara på första plats. Men... Jag tror nästan att jag har Night in the Woods på andra plats på min lista just nu. Ja. Faktiskt. Jag tänker fortfarande nästan dagligen på det spelet. Alltså det är ju väldigt bra. Ja, det är det. Så att det ja, men det ja, att ja. Mm. Precis. Men samtidigt så man kan säga att både What Remains of Edith Finch och Night in the Woods har också väldigt bra atmosfär i sig. Ja, det är det, har de ju. Känns det, jag försöker övertyga dig. Du har valt fel, Isabel. Jag måste ändra mig. Mm. Men de är ju lite mer så här storybaserade än vad Little Nightmares är, kan jag tycka. Mm. Mm. Men det är ju någonting, jag vet inte, det är något speciellt med typ... Alltså det finns en viss stil i... Alltså i, vad ska man säga, svenskhet eller svenska spel. Och just att man tar... Nej, men ta ett spel som Unravel till exempel. Där har ju typ den mysiga svenska sidan i liksom så här röda hus med vita knutar och typ mormor stickar en socka raggsocker. Nej, men typ raggsocker tycker jag känns jättesvenskt. Det var någon så här gråa raggsocker. Men sen har vi också en ganska så här mörka delen av liksom svenska liksom korta historier. Och där kan man väl säga Little Nightmares nästan. Alltså typ vi kan ha typ Jenny Nyströms tomtar, alltså de här små liksom med gröna skjortor och eller vad ska man säga, skjortor, vad kan man kalla det, tröjor, någonting sånt. Och så röda luvan liksom. Mm. Det är något mysigt med, men sen kan man vända på det och nästa gör det läskigt också. Ja, så alltså man har ju liksom, ja, nu tappar jag mig här, men det finns en läskig sida också, jävlar. Ja. Men just här, vi har typ det svenska mysiga lugnet och samtidigt är typ det här kalla, hårda... Ja. Men var liksom inte tomtar och det är tomtar och troll? Ja, men precis. Var inte det liksom så här lite... Ja, men man var rädd för det som barn. Ja, vi hade faktiskt en liten tavla när jag var liten med en sån här tomte på. Typ, ja, men typ tomte/troll. Mm. Som jag var livrädd för. Alltså det, och den hängde ju precis utanför vår... jag och min syster delade rum, så att den blev precis utanför där. Mm. Man borde knappt gå ut. Traumatiskt. Traumatiskt, ja. Jag tänker faren där, tavla. Ja, men typ. Och sen hade vi en tavla på min typ gammel morfar också, som var typ också jätteläskig, men den hängde typ på min dörr eller någonting. Sen vet ju inte jag om jag kanske blandar ihop också svenska typ historier med typ Bröderna Grimm. Är inte de danskar? Eller? Eller jag vet tänk inte. Om vi helt sorry, jag vet inte. Ja, men kanske man skulle ha vetat. Ja, fast... Ja, kanske. Jag är inte, nu är jag osäker. Om Bröderna Grimm, de kanske är typ är britt eller någonting. Jag har ingen aning. Men så Little Nightmares alltså. Så det... Yeah. Så om du tänker att... Vi kommer ihåg vilka som har utvecklat spelet. Det är väl banden Namco, eller var det utgivare? De är nog utgivare. Ja. Och sen någon mindre studio, okej. Men om vi säger att samma som gjort Little Nightmares hade utvecklat ett nytt spel. Vad hade du velat se att de göra? Oj, svår fråga. Till exempel, om vi tänker typ samma stil som Little Nightmares, men ändå inte. Alltså jag hoppas de gör någonting nytt. Fast ändå de har den här läskiga atmosfären.
Så att man ser ungefär att det är samma spelskapare bakom. Ja, men liksom ändå typ försöker någonting annat. Mm, precis. Ja. Så Little Nightmares är ditt årets spel? Ja. Och jag tänker inte ändra mig. Nej, nej. Är du säker på det? Är det ditt slutgiltiga svar, Isabel? Eller ska vi typ prata 10 minuter om det här Woods nu också? Vad är jag ångrar nu? Ja, men då får jag tacka så mycket för din tid. Mm, tack. Så får du vara med och podda med oss på riktigt sen nästa år. Yay. Bra, tack så mycket. Tack. Ja, då får vi väl ta och tacka alla gäster under året igen. Vi tackar de gäster vi har haft under åren förra avsnittet, men vi tackar de som vi har haft under i år nu då, och de som vill vara med i årets spelavsnittet. Vi har väl tänkt att runda av för oss här. Vi finns på spacenap.com som vanligt. Där hittar ni hur ni vill få tag på oss och lyssna på oss. Men vi har lite specialare nu på slutet för att Oliver kör en långdragare. Oliver bara prata och prata. Oliver utnyttjade sina vita privilegier, ifall man säger så. Mot mig dessutom. Jag känner mig djupt kränkt. Kränkt, Jimmy, kränkt. Så det blir lite specialare. Det blir nästan som en minipod avslutar podden. Det blir en minipod. Det är Podception. Jag och Oliver hade ett 40 minuter långt avsnitt eller långt samtal om hans årets spel. Jag tycker att det är okej, för det är ändå 2017 års sista avsnitt. Ja. Vi hörs 2018. Åh, gud, det gör vi. Tänk att skriva 18 på allting numera. Herregud. Och hjälp alla tentor och inlämningsskrifter och dagböcker och loggbok och dassbok och kortord och glöm inte att lyssna på Oliver nu. Så återigen, vi hörs 2016. Nej, vi ska inte läsa bakåt. Johan gick helt bakåt. Vi ses år 0. Glöm inte att lyssna på Oliver. Så vi hörs vi igen 2018. Ha det bra. Hej. År 27 enligt Johan. År 27. Och nu, Oliver. Oliver, din snygga jävel. You know it. Eller hur? Vi ska prata om årets spel. Jajamän. Och du har varit så himla fantastisk och trolig att du har tagit ett spel som ingen annan har gett en enda utmärkelse. Alltså det här spelet är en riktigt jävla riktigt okänt, så här, det är ett obskyrt litet Twine-spel. Ja, inte en enda publikation har det på sina listor. Det här är ett av de första spelen som man faktiskt kan kalla under genren Literatica. Precis. Mm. Jag vill bara ta, innan vi går in på det här jätteuppenbara spelet som jag har valt som årets spel, vill jag bara ta en minut och bara uppskatta spelåret 2017. Du vill uppskatta ett av de sämsta åren någonsin? Nu skojar du med mig. Det ja, bra. Jävlar vilket spelår, Jimmy. Senast som det var så här mycket liksom bara, inte bara liksom många spel, utan att det har varit konsekvent över hela året. Riktigt bra spel att spela. Alltså, bästa spelåret sedan 2007 måste det vara. Ja, det var, jo, det var lite tungt i våras tycker jag. I våras? Yes. För att det var så, men då här, hade man väl typ Resident Evil Resident Evil först, men så hade vi typ, och sen Zelda var ju kanon, men alltså det var ett tag, jag spelade Mass Effect Andromeda. Ja. Och sen spelade jag Horizon som jag inte var jätteförtjust i, vilket jag vet att många är förtjust i, eftersom vi även har två stycken som tycker att Horizon är bäst. Liksom, jag älskade Horizon, men det var inte mitt årets spel. Nej. Och det var så här, det blev väldigt mycket open world där samtidigt. Mm. Men egentligen okej. Okay. Mass Effect Andromeda tror jag drog ner mesta, för att det var bara så här. Det var... Ja, jag orkar inte gå in på det. Nej, men annars var det jättebra. Och jag tror att det som är mest speciellt för i år är det att, och just nu med den här generationen, är ju det att det kommer spel hela tiden.
Det är liksom inte bara så här typ ett eller två spel i månaden liksom som man säger bara, ah, men det är två stora releaser som man kan spela, utan det är så här, du har varenda dag. Alltså det var, ja, det jag tänkte säga varenda vecka, men det är typ så här, ah, varenda, alltså det är typ så här, ah, men december brukar vara rätt så lugnt, va? Så bara, jo, men så kommer så här, Battlegrounds kom till Xbox, det kom Okami och sen kommer Xenoblade Chronicles 2. Det är liksom tre gigantiska spel som kommer ut plötsligt. Och sen är det en massa andra spel som man liksom inte ens har hunnit alltså, tänka på. Okami, alltså, det beror på hur gigantiskt menar du? Tänker du liksom gigantiskt sett till vilken big release, eller gigantiskt som att det kommer ta mycket tid att spela? Ja, men inte bara det att det tar mycket tid, men det kommer faktiskt spel som man liksom vill spela. Alltså jag kommer ihåg när typ Far Cry 3 kom ut och man bara, oj, i december? Ja. Men liksom, och nu är det typ, ja, kommer hela tiden spela. Ja, men Hat in Time kom också. I våras. Det är ett spel som jag vill spela. Det var väl då, Prey kom väl i våras? Ja, maj. Maj, så, ja, precis. Så att, det var en trevlig överraskning. Jag ska bara nämna, för jag la ut på Twitter, @OliverTillin. Self-plug. Gameless plug. La ut min, så här är mina 10 favoritspel i år, och de 9 andra spelen Assassin's Creed Origins, Splatoon 2, Prey, The Evil Within 2, What Remains of Edith Finch, Horizon Zero Dawn, Super Mario Odyssey, Wolfenstein 2, The New Colossus och Resident Evil 7, Biohazard. Och då hade jag liksom ytterligare en hel lista med honorable mentions, som vi skiter i den, och en till lista på spel som jag missat, så att det är liksom, det har varit så grymt mycket. Och långa. Mycket långa spel. långa spel. Långa. Så här, wow, ett till. Alltså, när jag ska spela Night in the Woods, och det är ett spel, det är så här att, ja, men det är ett indie-spel, det handlar om en katt som har typ flyttat hem. Jag tänkte, men det kommer man väl klara sig 5-6 timmar. Ja, men så här. Ett litet spel, tänker jag. Det tog mig fucking 12 timmar. 12 timmar är ju rena, rena picknicken jämfört med alla andra spel. Jo, alltså, jo, men inte när man känner sig att jag vill spela ett kort spel. Nej, What Remains of Edith Finch var bra. Jag var klar med det på typ 2 timmar. Ja, det är trevligt. Tacoma var också typ 2 timmar. Ja, det är, och jävlar, det glömde jag nämna på spel som jag missat. Jag har inte spelat än. Mm, det är bra. Men jag håller på att spela Okami nu. Eller Okami. Jag säger Okami, men alla andra säger Okami. Fast det heter egentligen Okami, det säger de till och med. Ja, det är därför Okami. Okami, ja. Ja. Det är, jag har köpt det 3 gånger, men det är nu första gången som jag faktiskt verkligen sätter tänderna i det och spelar mer än ett par timmar. Och jag tycker det är skitbra spel. Jag förstår varför så många det är, eller ja, många, varför det är liksom en sån uppskattad kultpärla, kan man väl kalla det. Jag fick Game of the Year av IGN 2006. Ja, precis. Så att det är skitkul att jag har tagit mig in i det, men alltså nu, jag är 39 timmar in och jag bara känner, alltså nu har det gått, nu har det hållit på i 9 timmar för länge, alltså jag var redo för det spelet att sluta för länge sedan. Jag kommer inte ihåg, men det är inte typ som att det är spel, känns inte det som att det typ slutar typ 3 gånger. Ja, och det, jag tror det är det som är problemet, för att liksom 12 eller 15 timmar in så är det ungefär som att okej, nu har du besegrat den ondskefulla besten. Och jag antar att, nej, spoiler, spelet är väl typ 10 år gammalt nu. Det är, i alla fall, man besegrar den här jävla skurken som de pratar om i början av spelet. Och allting är fint och bla bla, men sen så fortsätter det och så kommer man in på en ny tråd och så liksom är det något jävla ondskefullt där. Och sen så slutar det och man har typ räddat världen en gång till och sen så fortsätter det efter det. Så jag tror att det är nog därför det känns så jävla långt. För att liksom även där jag är nu i slutet, det är ju fortfarande liksom ett bra spel. Det känns inte riktigt som filler, utan det är bara det att det känns som att jag har spelat 3 spel i ett liksom. Jag bara, det får färdigt nu, men nu tror jag snart att det är färdigt. I vilket fall som helst, årets spel. Nu håller jag på att gå bort på en tangent där. Ja, nu är jag snart 10 minuter av det. Nu har jag inget. Det här obskyra spelet som ingen kommer att prata om. Ja, just det här från Twine. Ja. The Legend of Zelda Breath of the Wild. Vilken högoddsare? Ja. Alltså det är så tråkigt svar. Redan när det kom i mars så var det bara, det här kommer typ bli Game of the Year. Och jag bara tänkte, det enda spelet som kan konkurrera med det på pappret är liksom Super Mario Odyssey. Så att jag kände ju redan då liksom att okej, det här kommer vi snacka om.
när året är slut. Och jag menar, jättemånga stora publikationer har nämnt det som årets spel, så att det är ju ett så jävla mainstream. Ja, det är ett tråkigt svar alltså. Det var så jobbigt. Jag kommer, när jag skulle göra detta 2015, så slet jag så mycket mellan Witcher och Bloodborne. Jag tror jag sa Bloodborne. Men alltså, jag hade lika nu kunnat ge det till Witcher och känna mig nöjd med det. Ja, du gav det till Bloodborne ändå. Ja, jag gjorde det, för att om du ska få välja idag, Bloodborne eller Witcher 3? Witcher 3. Okay. Nu har det liksom släppts två fantastiska DLC:n till det spelet också, så att det är liksom ännu bättre nu. Och nu med Xbox One X och PS Pro-patchar så är det mer stabilt, och liksom bara Bloodborne har inte hänt med så mycket sen dess. Men sen, så om du frågar mig nästa vecka, kanske jag säger Bloodborne, för att jag tänker mig på, det är bara att just nu är jag så jävla sugen på att spela Witcher 3 igen. Så det är liksom, det är verkligen coin toss där. Alltså det hade kunnat vara något av de två spelen liksom. I år är det dock, alltså, det finns ingen tvekan, det är Zelda. Men vad är det som gör Zelda så bra då? Vad kan man vad är det liksom, för att om man tänker nu Zelda liksom kommer ut, det är open world som så många andra spel som har släppt, liksom nämnt flera stycken, till Horizon till exempel, Mass Effect och Assassin's Creed Origins. Vad är det då som gör Zelda så mycket bättre än de andra? En sån grej, alltså det finns ju en så här högljudd minoritet som blir så jävla sur när man pratar om Zelda som det mästerverk det är. Ungefär som de som bara Force Awakens är den sämsta Star Wars-filmen någonsin, Disney och fan typ. Jag var nära på att säga ett fult ord, men alltså de har verkligen förstört min barndom. Och sådana som överdriver och liksom inte riktigt ser alltså vad det är som är bra med det. Ja, så undrar man inte så här, bara, alltså, såg inte ni prequel? Alltså jag har ju kollat om på Star Wars-filmer nu. Nu har jag sett prequel-trilogin igen. Och jag är så här, bara, ingen av de här filmerna är bra. Jag tyckte det var så kul. Jag tycker verkligen ingen av dem är bra. Så bara så här, och så man säger då att Force Awakens är typ det sämsta någonsin. Ja. Men alltså ni genomlevde prequel-trilogin. Ja, men det är ju sådana människor som inte vet vad som gör en bra film, liksom. Nu jävlar. Och men jag ska inte nu är The Last Jedi så ny, så jag ska inte spoila någonting, men det finns en liksom romans där i någonstans som inte kändes så här jätte väl utförd. Och så är det någon som säger, vad sämsta romansen jag har sett i Star Wars. Jag bara, I don't like sand. Och fy fan. Alltså, det var typ en av de sämsta grejerna med The Last Jedi. Och det är fortfarande typ 10 gånger bättre än Anakin och Padmes romans i prequel-trilogin. But I digress. Zelda. Det är så typiskt, Jimmy, så fort man sätter sig med det och pratar så bara... Man bara det är romansen mellan Zelda och Link. Ja, precis. Den var fin i Skyward Sword. Det är en av de bästa grejerna med det spelet. Ja, fast var det verkligen en romans i Skyward Sword? Det var väl mer vänskap? Ja, precis. Men de betyder väldigt mycket varandra. Blablabla. Vänta, är det den låten som spelas när de flyger runt där i början av spelet? Heter inte den typ Romance in the Air eller något sånt där skit? Jag kommer inte ihåg. Ingen aning. Skitsamma, jättebra låt. Jag är ju medveten om de här grejerna. Precis som i Force Awakens. Åh, den är för lik New Hope. Åh, Starkiller Base och Death Star. Och givetvis så är det ju. Jag är även medveten om de här grejerna i Zelda som kunde ha gjorts bättre. Och som liksom kanske drar ner helhetsintrycket en liten gnutta. Typ som att sidequestsen är inte jätte... spännande. Ofta är det liksom att det är någon som behöver 10 bananer eller någon som behöver något hämtat i något slott någonstans eller någonting. Och det håller jag med om. Och jag hade gärna sett liksom att de här olika templen eller the divine beasts, som de kallas. Att de hade varit lite mer olika från varandra. Ja, för det, jag tror det är typ det största argumentet, tror jag, det är så att shrinesen räcker inte till för att fylla tomrummet av så få tempel, och Divine Beast är inte tillräckligt bra för att fylla det heller. Nej, så att alltså, hade jag önskat att det fanns liksom The Witcher 3-klass sidequests i Breath of the Wild, givetvis. Hade jag önskat att det fanns fler och lite mer unika och liksom kanske lite mer särskilt då estetiskt. Nu kommer jag inte på ordet.
om vi säger unika igen då, tempel som liksom i ett traditionellt Zelda-spel i Breath of the Wild. Ja, visst. Givetvis. Vi alla saknar treenigheten skog, vatten och eld. Jo, men liksom, wow, vad unikt. Jag hade gillat om det liksom, om de är Divine Beasts funkar bra liksom rent narrativt liksom sett i storyn liksom och vad de betyder för den världen, men de hade gärna fått vara lite mer inspirerade och liksom... De kan ju ha kört så här Infamous Second Son-varianten och de säger bara, hur kan vi göra liksom nya krafter som inte är de här generiska krafterna? Så bara, wow, neon. Ja, jag gillar det med det spelet. Det är inte eld. Cement-templet. Ja. De kunde typ kört med Super Mario Odyssey-grejen där, så bara, vi går in i ett tempel i Zelda Breath of the Wild, så bara, wow, that new Donkey City. Alltså, folk hade typ bara, what? Men det är typ som Infamous då, det är inte eld, utan det är ju rök. Och det, vad fan var det, den hela digitala grejen, tv-signalkraften eller vad fan det var? Ja just det, video var det. Massa pixlar. Sen är det så här typ DLC superkraften, så här papper. Vad fan? Jag kommer inte ihåg om man fick typ göra för paper trail. Ja, så här fucking jävla superhjälte som skiter ut origami så rör liksom. Papper. Jag tyckte det var rätt kul faktiskt. Jo, men det är så här typ, alltså, visst, man kommer ju till en punkt där det är så här att, ja, alltså, vi har ju nya krafter som inte följer den konventionella mallen, och sen kommer det till så här, bara, ja, men vad är, alltså, är det typ så här, bara, ja, jag fick en superkraft, den var helt värdelös. Mm. Vad gör man med en papperskraft? Lite sån här, lite brevpapper. Papercut. En miljard papercut. fy fan. Unlimited power. Bara strimlar in med papercuts. Långsam död. Ja, det var faktiskt Ja, roligt. Med Zelda, återigen. Så att jag förstår ju de här gripesen som folk har. Jag bara känner att de är liksom en liten spott i havet jämte allting som gör det spelet så fantastiskt som det är. Och det håller du med om också, antar jag. Ja. Alltså det var länge sedan jag spelade ett spel. För jag kommer ihåg när jag såg detta spel först och de berättade att det ska vara mer open world och vi har inspirerats av Skyrim och vi har liksom tittat på mycket så här andra open world-spel som är populära nu, och jag bara tänker, åh gud, det kommer bli Far Cry. Åh gud, det kommer bli Assassin's Creed. Åh gud, det kommer vara Skyrim där man bara går ner liksom och dödar skelett i 150 timmar. Så att jag var ganska nervös när jag startade spelet. Liksom inget av det vi hade sett på E3 eller någonting såg jättespännande ut. Det var liksom Link, han gick runt i en skog och slog monster och liksom kokade soppa. Men det är när man verkligen kommer in i den världen, när man kommer ner från den här första platån som är så grymt designad för att liksom ge dig all information du behöver för resten av spelet om hur spelet spelas, liksom sätter upp hela regelverket för dig och introducerar dig till dem, om du är typ 4 eller 5 olika power-ups du kommer ha resten av spelet som hela spelet är designat kring, och hela den här världen öppnas upp. Alltså det är en sån mäktig känsla. Det är, alltså, Breath of the Wild är verkligen ett av de få open world-spel som verkligen gör sin egen grej med den öppna världen. Att det är ju den största grejen som håller tillbaka Horizon för mig. Att det känns som vilket open world-spel som helst sett till hur de har använt den öppna världen. Det är liksom... Det är i princip Far Cry. Det är ett mycket snyggare Far Cry och det är ett mycket mer intressant Far Cry. Som sagt, jag älskade Horizon, men det är liksom den gamla klassiska mallen till vad ett open world-spel är. Och Nintendo bara, vi gör vårt första open world-spel någonsin. Fuck all that. Vi gör liksom den bästa öppna världen på flera år. Och just mycket också här med att man kan liksom så här, du ser någonting, alltså världen är designad på så sätt att du har de här olika punkterna på kartan som du drar liksom blicken mot och känner liksom att där vill jag gå och titta. Och inte bara det att du vill liksom gå dit och se, men när du även kommer fram så finns det ofta någonting som har gjort det värt det. Ja, som du kan interagera med och liksom engagera med. Ja, och inte bara det att du har
inte som en total typ Assassin's Creed, men även årets Assassin's Creed Origins, även om man till början känner att det är inte massa markeringar på kartan. Nej. Så ändå när man, om man ändå tar Assassin's Creed Origins och tar det ner till sina beståndsdelar, jo, det är markeringar på kartan. De har, jag tycker fortfarande att de har fastnat i det här grejen att du går till en markering på kartan och inte bara så att, finns det något av värde för mig här? Just med det att Zelda också hade det att dina vapen går sönder liksom, även om du hittar ett vapen så är det okej, eller när du hittar en shrine och får en av de här spirit orbsen så gör det så att det hjälper dig att bli bättre på spelet, du blir starkare, du kan använda det till någonting. Men det är också kul att ta sig dit. Och även om du liksom tittar på kartan liksom, jag kommer ihåg när jag tittar på kartan och svarar Zelda, det är ett ganska intressant namn här som relaterar till något annat Zelda-spel liksom. Och så bara, undrar vad som finns där. Så går man dit och så visar sig att det var någon jävla fästning som man kunde ta sig igenom, som var typ livsfarlig. Det var massa sina jävla robotar där. Och så kommer man igenom och sen i slutet var det en shrine. Och det, alltså, det var en kompis till mig som beskrev det på ett väldigt bra sätt. Som, menar, det var så simpelt uttryckt, men det sa verkligen allt. Det är ett open world-spel där du spenderar mer tid i världen än på kartan. För att som Horizon och Far Cry och alla de andra open world-spelen, och även liksom fantastiska spel som GTA 5, Red Dead och Witcher 3, så är det liksom att du tittar på din karta och du markerar ut någonting och du följer waypointen dit. Witcher, GTA, de här, de gör liksom grejer för att hålla det mer intressant på andra sätt. Men du följer ändå liksom en waypoint. Det är inte du som är i den här världen och liksom navigerar dig igenom den och verkligen tar in allting. I Zelda ger de ingenting. De bara ger dig en liksom generell riktning. Och liksom här är fyra olika ställen som du behöver ta dig till för att komma vidare. Och du kan gå i vilken riktning du vill. Du kan göra den först eller den först. Och du kan göra den sist eller den sist. Och om du känner för att göra någon av dem, så gå direkt till sista bossen. Du kan försöka och du kan klara det. Och just det är att så fort Nintendo gjorde liksom, tog beslutet att låta dig kunna klättra på i princip vilken yta som helst, så har de... Det var inte jobbigt att utforska heller. Nej. Genom att låta oss klättra på allting, så har de i princip effektivt bara rivit ner alla hinder och begränsningar som plågar andra open world-spel. För att det var svårt när man spelade Horizon liksom, att man kände att jag borde kunna klättra upp på den här bergsväggen. Oh, men det går inte. Jag spelade Horizon efter Zelda. Och ja. Det var bara så här, det var så jävla jobbigt att ta sig runt över allting. Jag spelade Horizon först. Det är jag glad för. För att det är jävligt svårt att spela liksom ett tredje persons open world-spel idag utan att få den här liksom impulsen att jag vill klättra upp på det berget och se vad som finns där uppe. Och i Zelda så finns det nästan, alltså i 9 av 10 fall finns det någonting på stället du vill ta dig till. Och det är liksom det enda spelet jag har spelat i år, och enda spelet jag har spelat på många år, där jag bara kan välja en helt random riktning, gå i den riktningen i flera timmar och ha kul och hitta grejer på vägen som jag drar nytta av. Och det är många som inte gillar att vapnen går sönder efter ett tag, och jag förstår det. Det är liksom, det är frustrerande när man har ett vapen man verkligen älskar, men det tvingade också å andra sidan att hela tiden vara på din vakt efter ny utrustning och liksom vara flexibel i hur du spelar spelet. Precis, och det var en av de kritikerna vi tog upp mot spelet först också, att de borde hålla kanske lite längre, men samtidigt förstår man ju det designbeslutet bakom det, att det är ju för att det blir ju så att det är viktigt när du tar ansikt att du behöver nya vapen, du måste göra det, då blir inte fienderna bara i vägen för dig, utan det är liksom, de är nödvändiga för att du ska kunna fortsätta. Precis, och det, de bryter sin regel lite med Master Sword givetvis, för att det är liksom mästersvärdet. Men det tar tid att få det. Ja, och det tar tid att få det, och sen när du väl har det kan du inte flytta helt på det heller. För första är det inte liksom nödvändigtvis det bästa vapnet som ger mest damage. Och det går också sönder efter ett tag. Det är bara att då måste du vänta 10 minuter på att det byggs upp, så att under den tiden så får du förlita dig på andra grejer. Så att när man hittar liksom nya vapen och grejer, så är det det är direkt dopamin rätt in i huvudet. Det är liksom, det känns bra, för att det känns som att du har få tag på någonting som faktiskt betyder något, som verkligen kan göra ditt liv lättare. Det handlar inte om att... Alltså, det är en sån dum grej i Assassin's Creed också. Liksom att du har varenda hela skattkista i hela världen utplacerad på kartan. Inte i Origins. Inte i Origins, så det är bra. Origins gjorde många bra beslut
för den serien. Men liksom förut så har det varit liksom att man tar upp den här kartan och det första är liksom att du har en miljard ikoner och bara verkligen antastar dina sinnen redan från första sekund. Men det roligaste var att det kom ju faktiskt utifrån att kritiken mot att de hade så många collectibles där det inte var utstoppat på kartan. För det var ju grejen, första screenen hade de här flaggorna. Mm. Och det var skitjobbigt för folk. De tyckte det var så jobbigt att leta efter dem. Ja. För att det, liksom, det var för många och sen så liksom, ja, missar man en någonstans. Ja, var ska man ens börja leta? Sen så löste de ju det med att i slutet mot spelen så kunde du alltid köpa en karta till slut. Så du kunde få dem utmarkerade på kartan. Tills att de tog bort det helt och bara satte ut allting på kartan. Och de inte tänkte på vad är det att... Men alltså, lösningen är väl inte att liksom placera ut och ha alla jävla collectibles utplacerade på en gång. Lösningen kanske är att skala ner och ta bort collectibles, för att det, vad fyller de egentligen för funktion? Ja, men det är ju det som är grejen. Varför ens ha 700 flaggor som vars enda värde är liksom att du ska få ett achievement? De har bokstavligen inte ett värde i spelets regelverk, liksom i den världen. Jag menar, den liksom... Den sämsta collectibeln som finns i Zelda är väl Korok Seed, så de liksom expanderar ändå ditt inventory, vilket är jättevärdefullt. Mm. Ja, och sen tror jag tanken är väl kanske inte heller att du kanske ska hitta alla, men det finns ändå tillräckligt många i världen för att när du träffar på dem så är de i alla fall nödvändiga för dig, så att du kan uppgradera din gear. Liksom, det är typ 900 stycken, men jag har säkert hittat kanske 200-300 bara genom att utforska världen. Jag har inte gått runt och liksom aktivt letat efter de här fröna. Jag kommer aldrig hitta alla. Jag tycker det är så kul. Det tog mig 20 timmar att hitta min första, tror jag, för jag fattar inte. Alltså, det var typ, jag hittade ingenting, och så Robin bara, han bara, jag hittar dem överallt. Ja, men redan från start, det är liksom, och det som är så en kul grej med hur Zelda är designat, att du ser någonting, tänker att undrar om jag kan göra detta, och du kan göra det, och många gånger det belönas du för det. Som att du ser liksom en ring av stenar någonstans, och så är det en sten som inte är i ringen, och så flyttar du den lite, och så får du en sån Korok Seed, bara oj. Det var ingenting som sa åt mig att här finns det en Korok Seed. Det var ingenting på kartan som visade att här finns det en Korok Seed, här finns det en collectible, utan det var jag som organiskt hittade den platsen. Det var min hjärna som organiskt identifierade att det här ser ut som ett pussel, och jag gjorde det och jag blev belönad för det. Och det är så annorlunda från liksom att okej, här har du 25 kronor i en kista som du kan hitta, här är den på kartan, gå och hämta den när du har lust. Ja. Så att det är alltså... Jag känner att många av de här människorna som bara klagar på att Divine Beasts, de är inte olika nog. Det finns inte många tempel nog. Vapnen förstörs för snabbt. Sidequesten är inte dåliga. Det känns som att de inte riktigt uppskattar vad det här spelet faktiskt innebär. Inte för att vara som de förstår inte. De har inte sett storheten i Zelda. Okej. Nej, men alltså inte för att... Jo, men nu lät jag väldigt douchebaggig. Jo, jag vet, men det är liksom... Jag anser också att det är lite så här, bara, alltså, ja, men det är lite så här, det känns nästan som en sekt. Du vet, man hamnar inne i det här så bara, men alltså, ser inte du det här? Ja, kan du inte förstå hur jorden är platt? Ja, men precis. Du ser inte vad vi alla andra ser. Vad är det för fel? Jag hatar sån. Jag har sett sanningen. Jag är sanningssägare. Jag hatar sån elitistiskt, så att jag ber om ursäkt för det. Jag menar inte så. Alltså, alla ni som lyssnar på detta nu och tycker att Zelda är det sämsta spel som har gjorts, jag ber om ursäkt. Ni får tycka precis vad ni vill. Det är bara att min lilla hjärna kan inte förstå hur man kan spela det här spelet och inte identifiera liksom hur alla de här grejerna som Nintendo har gjort med det verkligen gör hela open world, alltså hela open world genren en tjänst. Så det är egentligen du säger här, Oliver, så bara, men ni gillar ju inte spel egentligen. Alltså, menar jag, hoppas inte att... Nej, jag driver bara med det. jag vet att du driver med det, men alltså, jag hoppas att det är någon som uppfattar det så, för att jag, alltså, jag känner många som tycker att Horizon är alltså 10 gånger bättre än Zelda, och jag har inga problem med det. Jag har det. Okej. Det blir lite dålig stämning. Jag bara liksom tycker liksom att, menar, Horizon gör sina grejer bra, Zelda gör sina grejer bra. Horizon har bättre stridsmekanik. Det är liksom mer engagerande strider. Men första gången jag tog ut en Thunderjaw, alltså de här stora T-Rex-robotarna, efter liksom en kvart av att ha slitit mot den här stora besten, det var en skithäftig liksom känsla som
den typen av liksom, du vet, känsla av att verkligen överkommit ett stort hinder, det finner man inte i Zelda på samma sätt. Och man ska inte fnysa åt hur grymt imponerad Horizon är på ett tekniskt plan, liksom att det är så snyggt och flyter liksom någorlunda bra på en konsol i en öppen värld. Och jag älskar storyn i Horizon. Storyn, ifall du spelar spel för story, så är kanske Horizon ett bättre val än Zelda. Men... Och där tror jag också att alltså, för att uppskatta egentligen narrativet i Breath of the Wild, så tror jag faktiskt att det krävs att du har spelat flera Zelda. För det bygger så mycket på nostalgin i det. Liksom att du känner till Hyrule, du känner till Man känner till mytologin och loren och liksom hela bakgrunden till serien. Och liksom att, för att Calamity Ganon betyder kanske inte lika mycket för någon som inte vet vad Ganon är för någonting. Nej, men, och inte bara det, just det liksom att hej, Link misslyckades och dog. Nej. Tror jag också. Och liksom att man får många av de här platserna man besöker känner man, även när man ser liksom på kartan och liksom bestämmer sig för att undersöka vissa platser, så gör man det på grund av att man känner till, alltså namnet på den platsen har en koppling till något nostalgiskt liksom. Ja, men typ det här, som Wind Waker är mitt favoritställe, och då såg jag liksom en plats och det här liksom hade en stark koppling till Wind Waker. Jag bara, det där vill jag se, och jag hittar någonting där. Men jag vill också understryka, för att det här är också ett argument jag har sett många ta mot spelet. Det är det att, nej, men alltså Zelda, det vinner mycket på grund av sin nostalgi när man spelar det. Och jag skulle... Visst, jag är inte helt liksom klart att det här är högst personlig åsikt. Och liksom att jag kan inte gå ifrån att jag har en nostalgisk koppling till Zelda-serien. Nej, men jag vill ändå argumentera för att nej... De kvaliteter Breath of the Wild har inte med nostalgin att göra. Nej, det har det inte. Det är speldesign. Plain and simple. Och det är som sagt, alltså, som du sa, att man kanske uppskattar storyn mer om man är ett Zelda-fan, och det är jag helt enig med. Men just som spel, alltså vad det gör på ett gameplayplan och hur det förhåller sig till sin öppna värld. Hur den är designad och hur man utnyttjar det för att låta spelaren utforska den och dra nytta av terrängen. Det har ingenting med att man är en Zelda-fanboy att göra. Och jag kom på en annan grej. Ett annat vanligt argument mot spelet är att världen är så död. Och då känner jag bara liksom att det tyckte jag var liksom en av de coolare grejerna med spelet. Inte nog med att Link, som är den här odödliga hjälten som alltid räddar dagen liksom i alla spel, han dog. Och vi vaknar upp 100 år senare och hela världen har fallit i liksom glömska och kaos. Och liksom det är nästan ett öde landskap där få människor lever. Det betyder att när du väl kommer i kontakt med andra människor, så tar du din tid att faktiskt prata med dem. Ja, men jag tycker inte att världen känns död. För det har varit ett av mina argument mot Zelda-serien. Jag tycker att Twilight Princess kändes liksom helt öde. Jag var ju ute efter det. Jag vill ha Zelda Skyrim just i den delen att liksom, hej, här är ett litet samhälle. Här är en liten by. Här är en liten gård som finns mitt i allt. Och jag tycker att... jag tycker att Breath of the Wild levererar på den punkten. Yeah. För att här plötsligt kommer en stad. Liksom, och, då liksom, och inte det att det ska liksom vara packat. Men vi kan ta Assassin's Creed Origins som ett exempel. Jag gillar den världen och den är ganska fylld. Och det är liksom, den känns proppad med saker att göra. Men den är också så full på detaljer att när man väl hittar någonting, så det känns inte så speciellt. För det här finns överallt. Det passar i ett spel som är ganska linjärt, och då kan vi ta till exempel Uncharted Lost Legacy som exempel, där man liksom känner att typ första linjära platsen man är på i det spelet är väldigt detaljrik, men det funkar när det är så raka korridorer liksom, så att allt det här är spännande att se, men platsen är inte tillräckligt öppen för mig för att jag liksom känner att jag blir trött på den. Medan i Zelda blir det så här, för att just med att exakt varenda millimeter av kartan inte är liksom proppfylld av saker, gör att när man väl hittar de sakerna, så blir det väldigt speciellt. Ja. Men under tiden mellan de platserna är det inte heller tråkigt, för att då blir liksom resan en del snarare än målet, liksom vad som blir speciellt. Liksom att jag gick här och sen så helt plötsligt kom jag fram till den här platsen. Medan till exempel spel som Assassin's Creed, det känns väldigt sammansatt på det att det finns liksom städer och det är liksom folkligt överallt och det är liksom väldigt väldetaljerat på de här platserna. Men jag får en väldigt ytlig kontakt med platsen, om man säger så. Ja, och det är, jag menar, när folk säger att men jag vill ha mer liv och rörelse, så är det, då tänker jag liksom, menar de då typ som hur det ser ut i första Assassin's Creed, där det är liksom bara 100 statiska livlösa människor som bara går fram och tillbaka på det här torget, som de menar då, är det eller vad liksom vad vi siktar efter?
istället för att fylla världen med karaktärer som faktiskt har något att säga, som man faktiskt kan interagera med. Jag menar, så när man hoppar upp på den här bron och ställer sig på kanten där, och du kommer fram en NPC i Zelda och bara hoppa inte, du har fortfarande saker att leva för. Och det finns liksom, alltså du har små settlements och du har små byar med unika karaktärer liksom. Det finns inga, det är liksom inte bara att du har en miljard kopior av en NPC, utan man kan prata med dem, man kan interagera med dem. Och ja, men bara det att det finns ett ställe du kan typ utveckla din egen stad i spelet. Ja. Ja, och det är bara det. Jag hittade aldrig det stället. Det är ett sidequest. jag har ingen aning ens att det existerar. Det är mitt favorit sidequest. Men generellt sett så är sidequesten rätt kackiga. Men just det sidequest är så jävla roligt. Liksom att du köper ett hus i den andra byn man kommer till. Inte Kakariko, jag kommer inte ihåg vad den andra heter. Vilket jag missar. Liksom. Jag kom över det här huset först efter att jag hade klarat Ganon. Och man kan fylla det här huset med möbler och man kan bygga ut sin trädgård och man har sin egen skylt och man kan sätta upp sådana här typ armor-ställ eller för vapen, så man kan hänga upp sina favoritvapen på väggen och sådana coola grejer. Och sen så kan man gå vidare med det här questet för att liksom förvandla en platt yta liksom någonstans i ingenstans och börja bygga hus och liksom börja få folk att komma dit och flytta in, och det är skitcoolt. Det är alltså, men Zelda, ja, det är så speciellt. Jag har varit så enkelt grymt många bra spel i år. Men Resident Evil 7 har jag klarat 8 gånger säkert för det här laget. Grymt många bra spel i år, men alltså för mig liksom, det finns ingen tvekan om att Zelda är bäst. Är Zelda verkligen så här knocked it out of the park? Jag menar, alltså, om vi avslutar på det här nu då, Jeff Kaplan. Ja. Om han är game director för Overwatch. Jag kommer inte ihåg vad hans officiella titel är, men han är liksom ansiktet utåt för Overwatch. Jag tror det var han som sa, alltså det här måste vara det bästa spel som någonsin gjort. Mm. Och om ett geni bakom Overwatch tycker det, då måste det ju vara så, eller hur? Ja, men om man skulle liksom kunna sätta Breath of the Wild som det bästa spel som gjort, tror jag. Jag vet inte. Du menar, det där är en helt annan diskussion. Jag menar, Ocarina of Time betyder fortfarande så mycket för mig, alltså liksom det har en sån personlig koppling till Ocarina of Time. Det var det första Zelda-spelet jag spelade, det var första gången jag kände liksom att jag transporterades till en helt annan värld, och liksom det var det spelet som gjorde mig till en sån spelfantast som jag är idag. Så att det är svårt för mig att koppla loss mig från det. Men alltså det är definitivt årets bästa spel. Det är definitivt en av den här generationens bästa spel. Och men skulle du kunna liksom vi sätter det här igenom 10 år, Oliver. Och så bara, skulle du då kunna ändå liksom se att du skulle kunna säga så här, men det bästa spel som gjorts, det kan vara Breath of the Wild. Om vi tar det just nu. Sen vet man inte, det kan komma massa spel under de här 10 åren, ja, men liksom så här. Jag hoppas att jag inte gör det, för då betyder det att det inte kommit någonting under de 10 åren som är bättre. Fast samtidigt, men nu sa du att Ocarina of Time är det bästa spel som har släppt, och det är fan 20 år sedan. Jo, jag vet. Men nej, jag sa inte att det var det bästa spel som släppt. Jag sa att det är fortfarande liksom, ja, okay. Zelda-serien. Men jag kan inte säga det, Jimmy. Nej, men seriöst, nu blir det sjukt nyfiken. Okay. Ja, men Jeff Kaplan säger att Breath of the Wild är bäst. Men jag har ganska bra skäl till om du frågar mig. Och då får man genast börja spinna. Okej, men alltså, vilket är det bästa spelet som har gjorts då? För då är det ju inte Breath of the Wild. För då tycker du att Ocarina of Time är bättre. Men har du något spel som är bättre än Ocarina of Time här då? Om du frågar mig nu, jag menar, alltså, The Last of Us kommer alltid vara väldigt högt för mig. För att det liksom gav oss ett narrativ som rivaliserar både böcker och film, och det har liksom fantastiska skådespelarprestationer och tekniken som tillåter det. The Last of Us är liksom det bästa spelet som gjorts. Det är en contender. Men vilket spel rivaliserar Last of Us? Ett annat spel kan vara BioShock. Ett annat spel kan vara, jag menar, Metal Gear Solid 3. Ett annat spel kan vara
Portal 2. Ett annat spel kan vara... Så vi har så här, okej, okay, så topp 5, Last of Us, Bioshock... Nej, jag har gått in i den här diskussionen. Alltså, Breath of the Wild är ett fantastiskt spel. Det vinner årets spel för mig i år, utan tvekan. Och jag kommer definitivt om 10 år, det kan jag säga, jag kommer definitivt om 10 år sitta och säga att det där var ett grymt bra spel som jag aldrig kommer sluta älska. Sen om det är liksom, om 10 år kommer sitta och säga att det är det bästa spelet någonsin, det vet jag inte. Det är ingen idé att spekulera. För att jag är ju i den situationen nu, Oliver. Mm. För jag säger så här, Super Mario Galaxy är det bästa spelet som jag gjort. Jag vet, och det är därför och jag är så trött. Det är nu 10 år sedan det kom. Ja. Jo, absolut. Och det är, alltså, det är absolut möjligt, så långt kan jag gå. Det är bara att jag tänker inte koppla in på den här diskussionen nu, för jag har suttit en timme med Robin och bråkat. För jag lyssnade på det senaste avsnittet där han blev så förvånad över att du hade ett favoritspel, Mario Kart Double Dash, som inte var samma som det spelet du tycker är det bästa spelet någonsin, Mario Galaxy. Och jag satt och pratade med honom och bara, det är klart att man kan ha ett favoritspel som inte är det bästa spelet någonsin. Det handlar liksom om känslor. Jag menar, jag är djupt knuten till Ocarina of Time. Jag kommer alltid älska det spelet. Men jag tycker nog förmodligen Breath of the Wild är ett bättre spel. Ja, jag är mer fascinerad över hur fascinerad han blev över att det kunde ha den skillnaden. Han blir helt manisk. Vilket i sin tur gör mig väldigt fascinerad hur man inte kan ha den skillnaden. Robin började... Jag vet inte hur vi kom in på typ... Han bara, ja men... Sen bara, Guds existens! Ja men det första jag frågade var liksom bara, så vilket är ditt favoritband? Han bara, Whitechapel. Jag bara, okej, så det är alltså det bästa bandet som någonsin funnits. Han bara, ja. Uh-huh. Jag bara, jag köper inte det. Han bara, men vad tycker du då? Jag bara, mitt favoritband är In Flames, men det är fan inte det bästa bandet. Alltså, jag vet inte, Beatles kanske är det bästa bandet. Fast då kan man också komma in på skillnaden. Du har ett favoritband. Okej, vad tycker jag är det bästa bandet? Det är ju inte Beatles. Nej, men inte bara det så här. Då kan man också komma in så här, okej, du har ett favoritband, vilket då enligt Robin också måste vara det bästa bandet som någonsin har gjorts. Mm. Betyder det automatiskt att det här favoritbandet har gjort den bästa låten som finns? Ja, men det är ju därför det är så precis, det är ju så onödigt att liksom differentiera, alltså. Men sen kan ju också säga favoritband kan ju också liksom ändras, för till exempel jag tyckte Evanescence var mitt favoritband ett tag. Mm. Och sen bytte det över till Paramore och nu tycker jag att det är Naked and Famous. Ja. Men ingen av de här ska jag säga att gör typ den bästa bandet som finns. Nej. Men det är en helt annan diskussion. Ja, alltså... För att vi har typ spelat in en liten minipodcast här. Ja, 40 minuter. Ja. Alltså... Vi har suttit i 40 minuter och vi har sagt, hej Oliver, du vet hur det går till va? Ja, vi sitter i 10 minuter. Blink. Mm. Ja, men det, jag vet hur det går till. Det är aldrig 10 minuter. Fast jo, jag är väldigt duktig på att hålla mig inom 10 minuter. Ja, inte med mig. Tydligen inte. Nej. Vi har inte spelat in tillsammans tidigare den här delen. Inte just den här delen. Men det... Nej, för jag vet att när du och Robin har suttit så brukar ni alltid spela in en kvart. Ja, jo, och jag vet. Och det är fem minuter mer än vad man egentligen ska göra. Och sen så tänker jag så här, jag, professionella podcastgeniet, sitter så här, I'm gonna nail this. Och sen bara, ja, jag kommer inte spela in en kvart. Nej, jag sitter och spelar in 40 minuter. Ja, men... Jag gick över tiden typ 4 gånger om. Ja, men alltså, du är ju podcast-geni för att du verkligen blossar upp en diskussion, vilket är, men det är den bästa gåva man kan ha ifall man är en podcast-drivare. Så du är bara indirekt sa ni, så bara, Robin är inte lika bra. Nej, men Robin är skitbra på vad han gör, men just det här liksom att få mig att gå igång, det är du nog lite bättre på. Då är ju frågan här nu, om jag gör så ett bra jobb nu och håller det här till 40 minuter, har jag gjort ett dåligt jobb med alla andra som jag bara lyckas krama 10 minuter ur? Ja, jag tänker tolka detta som att jag är speciell för dig. För att du är speciell för mig, Jimmy. Jag vet bara att jag aldrig... Jag menar, jag har gjort många podcasts mer. Och jag har aldrig gjort en podcast där vi inte gått över på tiden, så att... Nej, det stämmer. Nej, det har aldrig hänt. Det stämmer faktiskt. Många gånger beror det på att vi inte kommer igång för typ en halvtimme efter att vi har satt oss. Ja, men det tänker jag faktiskt skylla på Robin. Ja, Robin är hopplös. För att när jag och Johan till exempel poddar själva, då är vi väldigt bra på att komma igång på en gång. Ja, men Robin han är väldigt bra på att liksom... För att även när jag poddar själv med Robin så tar det tid att komma igång. Mm. Men jag är väldigt duktig att podda med andra och komma igång på en gång. För att jag är väldigt tydlig med vad jag vill.
Det är jag nu när jag sitter här och dragit över tiden fyra gånger. Men du, Oliver, tack så hemskt mycket för att du har liksom velat dela med dig av det här. Ja, nu men det är vet klart. Jag att det kommer. Jag tror så att våra lyssnare nu, de bara shit, alltså vi har typ fått lyssna på 3 timmar Zelda här. Inte nog med att jag och Robin säkert kommer förmodligen att välja Zelda. Så kommer nu, har vi här typ Oliver pratar så här 40 minuter om Zelda. Sättet ni löser detta på är att ni sätter mig sist i avsnittet så att alla som... Eller först, ja, men alltså om ni sätter mig sist... Så är det bara, ni säger det i början, att om ni inte orkar sitta och lyssna på Tok Oliver tjata i 40 minuter om Zelda, så när han börjar prata kan ni stänga av podcasten. Och nu kommer vi även till andra problemet, så att vi har typ pratat så här 5 minuter nu om att avsluta vårt... Ja, men det är därför ni sätter mig sist, för att då vet ni liksom att okej, när ni känner att nu börjar det bli mycket, då bara put the plug. Vi får se hur vi gör helt enkelt. Men tack Oliver för tack att du vill för att jag fick vara med och sprida sanningens tack ord. Så nu kommer vi liksom knacka dörr här och säga, vi kommer inte säga så här, hej, har du hört talas om vår frälsare Jesus Kristus? Vi kommer säga, hej, har du hört talas om världens bästa spel Breath of the Wild? Och sen kommer vi spela upp det här klippet. Nej. Vi också kläckte den magnifika idén om att sätta New Donk City i en shrine. Det är alltså, nej, jag har svårt att se det framför mig, men jag hade svårt att se framför mig Link åker runt på motorcykel också, så att... Jag kan visualisera. Det var ju rätt så kul när någon sa såhär, vad var det som tog, varför tog det så lång tid för Breath of the Wild att komma ut, och sen satte man en bild bredvid Link när han åker motorcykel i Mario Kart 8. Precis. Ja, men tack så hemskt mycket Oliver för att du var med och delade med dig av ditt spel. Det är Breath of the Wild. Breath of the Wild är ett fantastiskt spel. Och nu ska vi tillbaka till vår kära podcast. Hej då, Oliver. Hej då, Jimmy. Vad vill ni veta? Har vi börjat? Alltså, nej, det har vi inte. För nej, det här jag blir tänkte konstigt. Säga, jag var så här, bara, nu kör vi med Robin. Jag tänkte säga, bara, vad är en lustig... Ska vi köra igen? Mm. Vroom, vroom. Kan jag vejpa först, bara? Jag ska bara gå och dunka in huvudet i väggen 10 gånger. Vi gör det.
Kör hårt. Ja. Alla. Alla har vi våra egna beroenden.